Restaurangollonet är Bettan. Nej men hej! Ah, vad gör du då? Oj då. Oj då. Oj då. Oj då. Men vad har hänt då då? Oj då. Oj då. Oj då. Men mamma, men jag måste ju beställa de här platserna nu innan klockan 5, för annars försvinner de. Jo, men jag förstår inte att du kan säga att det är instängt. Nej, men hotellet ligger ju på en udde. Ja, vi har ju ett underbart rum och egen terrass. Det är havsutsikt åt alla håll ju. Nej, inte bakåt förstås. Nej, ja, där är det land såklart. Jo, men hotellet måste ju stå på någonting. Ja, men bergen är också vackra. Jo, men varför är du så rädd för bergen då? Nej, de trillar inte ner. Nej, jo, jag förstår att det kan kännas så, men de gör inte det. Nej, men Etna har ju legat där i flera miljoner år. Ja, har också när det blåser, ja. Nej, jag tycker inte du är besvärlig. Nej, ja, gör det. Gå och duscha och så går du och lägger dig sen och vilar, så ringer jag sen. Ja, oj då. Hej då. Hej. Jesus. Mammor. De dör långsamt. Jag förstår inte. Mamma måste väl förstå henne, antar jag. Men jag vet inte vad jag gör för fel, men något fel gör jag. Det är något som är fel, det tror jag. Gör du fel? Jag tror inte det. Det lät inte så, tycker jag. Ja, men du skulle hört henne nu. Hon är helt uppriven. För vad då? Ja, det är rätt många saker faktiskt. Stackars lilla mamma, hon har det inte lätt. Vet du. Hon sa till mig så här att hon ville komma bort ett tag. Och då beställde jag en sån resa då, så, där hon skulle komma bort ensam. Men då säger hon att jag tydligen hatar varenda sekund som jag är tvungen att tillbringa tillsammans med henne. Så då beställde jag så här då, en resa där vi åker bort tillsammans. Men då blir det också fel då. Herregud. Jag tycker du också att det var egoistiskt. Gud, så fel det kan bli ibland. Eller? Kvinnor. Ja. Kvinnor har sin fantasi. Men varför reser du inte ensam då? Nej, jag får ju eksem. Bara visa mig solen, förstår du. Det här hotellrummet ligger väldigt högt upp. Jag har svindel, så bara jag har högklackat, förstår du. Annars är ju Cecilia väldigt fin. Mm. Jag har haft hus där en gång. Så började liren sjunka, så jag sålde det där ut. Men ja, Portugal är ju på väg upp nu, så där har jag hus nu då istället. Ligger högst upp på en klippa. Det är 330 soldagar om året. Men gud. Titta. Vad härligt. När åker du dit då? Jag har aldrig varit där faktiskt. Jag köpte det för 4 år sedan, men flyget är ju så dyrt. Ja. Jag hyr ut det genom en agentur som tar 3%. Jävla blodsugare. Jag får in ungefär 170 000 om året på det där. Som jag då slipper skatta för i Sverige, verkligen. Ha? Men Gunnar, är du aldrig där? Nej. Men din gamla fru då? Är det dina barn? Nej, det skulle de aldrig ha råd med. Nej, jag hyr ju... Alltså, jag annonserar ut i det här stället möblerat, vet du. Men egentligen så är det inte möblerat, utan när de kommer dit och de där som ska hyra så måste de nog komplettera med tältsängar och sånt där. Som jag då hyr ut genom en trädgårdsmästare som bor i närheten, som säger att det är hans prylar. Ja. Nej, man vill ju inte lura sin egen familj. Men alltså det viktigaste med sommarhus är väl ändå att det är en bra investering. Mm. Det trodde jag den här restaurangen skulle vara också. Du målar om igen sen? Jo. Jag vet att jag kan inte riktigt bestämma, men jag vill inte att det ska bli för nuttigt heller, eller vad man ska säga. Vad ska man säga? Ja, vad tycker du? Ja, heminredning är ju inte min starka sida. Det var ju Lena som skötte sånt där. Var hon bra på det? Kvinnor brukar ha sånt där i fingerspetsarna liksom. Mm. Det är ju inte klokt vad ni kan. Mm. Gunnar, du är verkligen snäll du. Tänk dig, det är inte många män som orkar engagera sig i hur andra människor har det. Speciellt inte i kvinnor. Nej, men, och deras. Alltså... Vi ska på fotboll ikväll. Nej, ska ni? Ja. Lennart har fixat biljett. Och fotboll är väl verkligen helt kul tycker jag. Jag tycker det är så kul spel. Djurgården mot... ja, vilka det nu var. Det var... Det är på stadion. Tänk vad jag tycker det skulle vara kul att få följa med på något sånt där någon gång. Jag är inte så där jätteförtjust i fotboll egentligen. Nej, det är inte jag heller. Inte på det sättet. Men ändå på något sätt. Men vi ska ut sen efteråt, bara grabbarna. Ja, men det är ju det jag menar, Gunnar. Att man gör saker tillsammans. Vilket jävla väder. Är det? Oh,
Bästa platsen. Hej, Lennart. Sektion 13, rad 13, plats 13. Gud, vad härligt det låter. 120 spänn för vad? Vi tar det där sen, va? För ifall vi måste dela på taxis. Ja, det är väl lika bra. Hej. Hej, vänta. Åh, Rosa. Vad nyttigt. Vill du ha någonting? Ja, jag tar en folköl. Ska du ha en folköl? Ja, jag tar det, du vet. Om jag skulle behöva parkera om bilen sen. Men varför gör du inte det nu då? Va? Varför parkerar du inte om bilen nu? Därför att, ja, jag vet inte om jag har lust att göra det sen. Dessutom så tycker jag att det vore skönt om Gunilla hade bilen ikväll. Gunilla, jag visste det. Det är så svårt att få tag i parkeringsplats hemma hos mig. Men du har ju garageplats. Jo, visst, det är klart. Visserligen, men ja, du vet hur det är. Nej, vadå? Ja, ibland tycker jag att det är skönt att ha det stående på gatan. Jag tycker om det, okej? Okay? Varför ska Gunilla ha bilen om du tycker att det är skönt att stå på gatan? Ja, varför är det sådana? Ja, men herregud, vad stort det här blev nu då. Nej, det blir inte alltid. Det bara man undrar varför ni inte har två bilar då. En som har det skönt att stå på gatan och en som din fru kan åka med. Vi är skilda. Ja, du säger det, ja, ofta. Det är skönt. Att ni verkar ha så bra kontakt. Ja, det har vi faktiskt. Det är väl inte konstigt att för detta man lånar ut sin bil till sin för detta fru. Ja, men när det händer varje dag, då är det ju lite konstigt. Jag hade bilen i helgen. Ja, för att du skulle hjälpa henne att köra ut möbler till ert före detta landställe som hon nu har tagit över. Ja, men det var väl gulligt gjort av dig. Vad du då? Din fru fick ju ett landställe när du skildes. Hon köpte ut mig kontant och till överpris. Det här kan jag hålla på längre som helst. Detta kan jag förlora telefonen. Nej, jag, mamma ringer precis strax. Är det du eller din mamma som håller i ollonet? Ja, det är jag. Men kan du inte ta automaten då? Eller? Du har ju mobil. Ja, men jag har Gudilla. Jag har ju växel. Ja, men vänta, jag har 15 här. Om du ger mig 20 så får du en femma av mig. Kan vi inte... Vi kan kvitta det på biljetterna. Nej, det är enklare att göra så här. Tar du det? Att män är dominerade av sina fruar är väl en sak, men av sina före detta. Det här tycker jag är helt otroligt. Alltså, vill hon ha bilen får hon väl komma in och hämta den själv. Ska han springa runt här som en annan kombi? Collie menar du, va? Nej. Men vad heter de där som är döda? Fast de inte dör fast man begraver dem. Menar du zombie? Ja. Nej, gud. Oj, jag tyckte precis att det ringde. Det där programmet ska jag se imorgon, vet du. Tittar du alltid på djurprogram, Gunnar? Jag är trött på människor. Oh. Hej och välkomna till denna filmarbetsplats. Gunnar, vad handlar filmen om då? Det där är en film om en albino-hajart som man upptäckte för några år sedan. Den lever på över 1000 meters djup. Ja, men uff, vad jobbigt. Parar de sig aldrig då? Jo, men bara en gång var tredje år. Går på 2 minuter, sen så simmar de ifrån varandra igen. Bort i det svarta, tysta lugnet. Ett härligt djur. Men herregud, vad tråkigt. Så skulle inte jag vilja ha det. Uff, varför ringer inte mamma nu då? Får inte hon sova? Nej, hon sover så roligt, stackaren, herregud. Hon har inte sovit en natt igenom på flera år. Utom den gången när morbror Janne bjöd henne på smultron med punschgrädde. Mamma tål ingen sprit alls och morbror Janne hade helt i massor. Då sov hon faktiskt 20 timmar. Det inte kunna vara en metod? Nej, gud, hon blir ju så sjuk. Ja, men förstår du, när hon vaknar så kräktes hon i flera timmar och sen så flaxar hon runt som en liten fågel. Hon har fått något fel på balanssinnet och sen trillade hon pladask och satte sig på rumpan rakt på en korkskruv och huvade den satt. Verkar ha dramatiska familjehögtider, jag måste säga. Ja, men du förstår, morbror Janne, han blev ju så vansinnigt arg. Han kunde inte öppna en enda flaska förrän han fått ut korkskruven. Ja, man ska alltid ha två, du. Och sen så skrek mamma och skrek och skrek och skrek. Och till slut så blev det mitt fel. Det brukar bli det. Men en sak förstår inte jag riktigt, Betta. Varför säger du inte till din mamma att hon får klara sig själv? Oh, gud, ja, det borde man verkligen göra, men det går inte. Men det borde man göra, verkligen. Synd att inte det går. Nej. För mig är det problem. Nej, det var Gunnar som sa. Nej, jag tycker bara det är roligt. Ja. Oh, hej, Micke. Jävla Kajsa! Nej. Vad har hon gjort nu, då? Jo, nu ska ni få höra vad det lilla livet har hittat på. Får jag en whisky, va, Betta? Ja. Ja. Nu vet jag pratar om att jag ville att vi skulle åka till Västindien i påsk hela familjen.
Det är så fruktansvärt fint. Ja, men kul för Nisse också. Han har blivit så pass stor nu. Han skulle verkligen uppskatta att simma runt med cyklop och sådär, va. Och jag pratar med Kajsa om detta. Hon tycker det låter underbart. Så resan beställdes och betalades igår. Och jag kommer hem, glädjestrålande med biljetter och broschyrer och hela skiten. Och då meddelar husets lilla kvittertippa att nej, jag tror inte vi har råd att åka på semester i år för jag vill fettsuga låren. Hur går det? Ja gud, ja, det blir ursnyggt har jag hört. Jo, det går. Det går om man har 25 000. Eller rättare sagt om man har en man som har 25 000. Det kan du ju inte bara gå med på. Det är klart jag inte gör, men vad fan ska jag göra? Får vi säga till henne att hon får åka till Västindien med sina vanliga lor? Nej du, hon menar att det är otänkbart. På sitt vanliga lilla timida sätt så låter hon meddela att hon inte tänker visa sig på stranden med de låren hon har. De måste fettsugas, det är punkt och slut. Och jag, men, jag försöker prata med människan. Jag säger att om du nu hade velat haft lite smalare lår så kanske du inte skulle ha proppat i dig 30 påsar geléhallon i veckan i 10 års tid. Ja, då går människan och låser in sig på toaletten. Ja, men du kan väl försöka sätta dig in i hur hon tänker. Ja, men herregud, om hon tänkte överhuvudtaget så skulle vi inte ha det här problemet. Nej, men man kan ju gå halva vägen var. Ja, du menar fettsuga i ena låret och så gräva ner det andra i sanden. Det är vad jag ska prata med. Ja, men detta är ju absurt. Det är väl inget fel på Kajsas lår? Herregud, så där kan inte en man förstå, Gunnar. Om det känns så ser de förstora. Det är faktiskt inget roligt att visa upp sig på stranden om man inte får känna sig fin. Ja, men tanken med den här resan är inte att visa upp Kajsas lår för Trinidads befolkning. Jag tror att de överlever utan den estetiska festen. Ja, nej. Sånt där kan inte en man förstå. Nej, banne mig om jag kan förstå det. Jag menar, hade hon haft tre lår och tyckte det var jobbigt att hitta bekväma stringtrosor, det skulle jag begripa, men detta är ju för fan... Nej, men du, vad är problemet? Resan är ju betald, du har ju inte 25 000 till. Ja, men herregud, det är väl ingen skäl. Du hör. Ja, jag har Kajsas uppfattning i ett nötskal. Tjena, Micke. Problem med Kajsa. Hur är det med Gunilla då? Hur så? Nej, just det, ni ses ju aldrig nu för tiden. Ja, det är bra med Gunilla. Jag pratar just med henne på telefon faktiskt. Ja, när man talar om trollen. Ligger hon där och suger fettet ur låren? Du vet, jag är riktigt med. Nej, det är Kajsa, förstår du. Nu kommer hon kanske inte med till Trinidad nu då. Hela är mycket enkelt. Alltså, du förstår att Micke har köpt en resa till Västindien för 25 000. Och nu vägrar Kajsa åka med om inte hon får fettsuga sina lår för samma summa. Ja, ja. Mm. Menar du att du förstår det? Ja, det blir ju konstigt. Nej, verkligen inte. Vänta, vänta här nu. Så, alltså, skulle du låna upp det på 25 000 om Gunilla ville fettsuga sina lår? Gunilla har ju så smala lår redan. Ja, men då, vet du, då kan man lägga implantat, det blir jättebra, har jag hört. Alltså, ja, visst, ja, men då säger vi det. Hon kan ju få fett vi suger ur Kajsa då. Men det kostar 25 000. Skulle du låna upp det på det? Vi är inte gifta. Med den vigselringen. Ja, det är det på höger hand, ett mycket minne. Ja, det är väl inget konstigt? Jo, vet du, jag tycker faktiskt att det är lite konstigt. Kvinnorna har en annan uppfattning som du hör. Jag menar, Gunnar, har du kvar dina vigselringar till exempel? Nej. Då smälter jag ner och har dem som plomber numera. Va? Mm. Mm. Menar du att du går omkring med din gamla fru i munnen? Spara 1500 på det. Ja, känns inte det konstigt? Nej, det är inte bra med för mycket amalgam i munnen. Ja, men herregud, varje gång du tuggar så tuggar du ju på din gamla fru. Mm. En sak som var väldigt bra med Lena, det var att hon tyckte så mycket om rester, vet du. Ja, men vänta här, alltså, vi tappar tråden här nu. Skulle du låna upp dig om vi nu låtsas att du och Gunilla fortfarande var gifta? Ja, det är klart. Vad finns det för alternativ? Självmord? Kajsa är inte den typen. Ja, men alltså, det är ju inte rättvist. Det kallas äktenskap. Jag tycker faktiskt inte att det här är så orättvist. Det är visserligen Kajsas lår som blir sugna, men du får ju också glädje av dem på sätt och vis. Jag tycker att de gamla duger alldeles utmärkt. Jag har sugit på dem i 12 år nu. Det är väl lite kul med lite omväxling. Herregud, tapetserar ni aldrig om hemma till exempel? Ja, men det är väl för fan en helt annan sak. Ja, det tycker jag också. För tapetsera, det kan man göra själv. Det behöver inte bli så dyrt. Ja, sen kan man väl tycka att det är lite roligt att kunna ge sin fru någonting som hon blir glad av. Ja, men hon vill ju inte ha någonting. Hon vill ju ta bort något. Men det är väl samma sak. Inte för mina semesterplaner. Nej. Men Micke, hur tänker du göra nu då? Jag vet det. Det måste ju finnas något annat sätt att få Kajsa lugn utan att man ska behöva plocka bort en bit av kärringen. Lobotomi? Nej, men det är väl att ta bort. Nej, man kapar kommunikationerna mellan... Ja, men det har vi gjort för länge sedan. Alltså, nej, jag måste övertyga henne på något sätt. Ja, du får väl säga att stränderna är folktomma då? Nej, men gud, vad ni är dumma. Det är känslan som räknas. Det är precis samma sak när man vet att man har fint på sin under. Så är det...
Aldrig någon som får se det. Sånt där kommer jag aldrig att förstå. Nej, det räcker med att du betalar. Jag förstår precis. Alltså, vad har du på dig under då? Visar inte för vem som helst. Men det, apropå det, vad sa Gunilla nu då? Om vad då? Ja, Lennart måste kanske åka ut med bilen till henne. Nej. Vem är fotbollen då? Ja, men jag är ledig. Ja, men vänta här nu ett tag. Vad sa Gunilla, eller hur blir det här nu? Alltså, det är inte alls sådär. Hon sa bara att hon kunde ge besked på det just precis exakt nu. För att hon satt och väntade på att en väninna skulle ringa till henne. Och eventuellt skulle de åka ut till hennes land. Och i så fall så vore det bra om Gunilla fick bilen så att hon skulle kunna packa i lugn och ro ikväll och slappa hålla på och stressa så mycket i morgon bitti och så. Men om de inte skulle göra det, då räcker det ju om Gunilla får bilen i övermorgon. Men om de bestämmer att de ska göra det så vore det bra om jag kunde åka dit och lämna bilen ikväll. För att då slapp hon som sagt hålla på så där och stressa med allting. Va? Utan kunde i lugn och ro packa ner alla grejerna och sådär. Var detta allt? Ja, det var i stort sett vad vi bestämde. Vad vi bestämde? Ja, det är mycket för ungarnas skull också. Så de slipper hålla på och springa runt och stressa på morgon. Med påsar och väskor och kartonger. Kartonger? Ja. Kartonger. Och om de packar i kartonger så... måste de ju bara leda dem till bilen. För det är där de har grejerna så att de kommer med. Kartongerna! Varför packar de i kartonger? Ja, det är grejer som passar att ha i kartonger. Vad är det för grejer? Vad är det glas till exempel? Får inte gå sönder, fan! Porslin! Det kan ju vara sådana här prydda saker i ebenholz, så tror inte jag. Ebenholz? Ja, sådana här långa snäckor som är på spiselkransarna! Jag vet väl inte, det var ett jävla tjat om kartonger! Kan ni inte sluta tjata om kartonger och kartonger och kartonger? Det var kartonger hela tiden! Vi fattar väl vad jag ber för någonting? Ja, alltså det där med kartongerna kan vi kanske förstå, men du, varför måste du åka ut med bilen till henne? Hon kan väl hämta den här själv? Du kan väl lämna nycklarna här? Ja, men herregud, om jag lämnar nycklarna här? Ja. Och hon kommer hit. Ja. Och det är stängt! Nej, men varför skulle det vara stängt? Om någonting händer om tunnelbanan kör fel. Om tunnelbanan kör fel? Ja, fan, vad är det med dig? Har du blivit en jävla tunnelbaneexpert nu plötsligt? Ja. Va? Om hon tar fel linje då? Eller om din morsa blir sjuk och du måste sticka iväg? Ja, det skulle faktiskt kunna hända. Ja! Yeah! Nej! Ja. Så, du vågar helt enkelt inte ta ett enda beslut själv. Din fru... Vi är gifta. Hon är i allra högsta grad. Hon styr dig så totalt. Alltså, det är så patetiskt, Lennart. Jaha, och hur kul och självständigt är det mellan Kajsas osugna lår? Det är väldigt mjukt och komfortabelt och det ska du skita. Nej, men hörni, bråka inte nu. Kan jag hjälpa att alla gift sig med fettspruta? Nej, men snälla. Nej, men lägg av nu. När vet du om Gunillas väninna har bestämt sig då? Ja, då skulle ligga vid sex. Hon skulle ligga, ja, strax efter sex eller vid sex senast. Men matchen börjar ju sex. Ja, men herregud, då får jag väl komma några minuter för sent. Några minuter för sent. Om hon ringer dig vid sex och du ska ut med bilen till Åkersberga och tar in med bussen, du är inte stan för en matchen är slut. Men de sitter väl och pratar och bestämmer detta just nu. Och matchen börjar väl aldrig exakt klockan sex, va, eller? Fan, varför blir det alltid på detta viset? Varför kan vi aldrig göra någonting som vi har bestämt? Kan inte ni för en gångs skull ta varsitt jävla eget andetag och gå på fotboll med mig som vi har bestämt? Vad, Gunnar? Jag har inga som helst problem med att vara på matchen klockan sex. Jag älskar mina barn. Ursäkta mig, men de kanske ska gå den långa marschen ut på landet med kartongerna på huvudet, va? Ett alternativ är att vi skiter i att göra saker tillsammans överhuvudtaget tills dina barn har växt upp och flyttat hemifrån. Men jag är ledig. Jag håller med dig, Gunnar. Jag tycker det är otroligt som era fruar styr och ställer med. Vi är inte gifta! Ja, men säg ifrån. Ni måste ta ansvar för era egna liv. Det var du som sa att fettsugning var någonting som jag skulle förstå. Ja, förstå. Det är inte samma sak som att hålla med. Nej, kvinnor vill ha lite motstånd. Vi vill ha självständiga män. Bravo, Betta! Ja, hur kul tror ni att det är, va? Och leva med någon som bara lägger sig pladask och lyder minsta vink. Restaurangåldern är till Betta. Va? Har du tappat tvålen?
Nej, men man, kan du inte ta en galge då och peta fram den under badkaret? Oj då. Ja, den sprack ju med denna nycklarna här. Ja, du ser ju det. Jag sa ju det. Ja, verkligen. Men hon är ju blid med fotbollen nu, va? Ja. Jag måste lösa det här med Kajsa. Alltså, resan är ju betald. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, för mig är det absolut inga problem. Det är den lilla grejen med bilen. Men det går ju fort. Ja, men gör då så här. Nu går du och ringer till Gunilla. Och så säger du att hon förräntar bilen här. Om det är så att Betta måste springa iväg till sin mamma så kan hon, ja, du kan ju lämna nycklarna på 7-Eleven. Ja. Ja, ja, det för jag skulle kunna ringa och kolla läget. Det är med ungar och så bara. Ja. Ja, jag gör det sen. Nej, men ring nu då. Ja, jag är växer. Nej, men du, jag har 15 här. Om du har 20. Nej, det är bättre om du växer på 20. Men oj, var är du nu? Kan du känna om det är blött om fötterna? Är det det? Ja, men ta en ny tvål då, mamma. Jag tar fram den gamla när jag kommer sen. Ja. Oj, ja, då går jag och ringer då. Mm. Jag ringer och jag säger som det är helt enkelt. Jag säger som det är. Ja, men gå och ring nu då. Ja, jag ska ju gå och ringa. Gör det då. Nej, men ta det lugnt bara. Ta det lugnt och så kommer jag sen. Ja, jag gör det. Ja, hejda. Åh, herregud, nu är hon alldeles uppriven igen. Vad hade hänt då? Åh, herregud. Nej, men mamma, hon tycker det är så genant att vara naken. Så hon försökte duscha i mörkret och så hade hon tappat tvålen. Men så, jag sa det, ta en galge bara, peta fram den under badkaret. Om hon kunde ju inte se den. Varför inte det? Nej, men hon vill ju inte tända om hon fortfarande naken, stackars lilla mamma. Ja, hon kan ju inte vara särskilt hjälplös om hon klarar av att duscha i kolmörk. Nej, men det känns så där för henne, du vet hur det är. Nej, jag vet inte hur det är. Jag har ju tyvärr den där obscena ovanan att duscha med lampan tänd. Ja, men Micke, kan inte du alltså, prata med Kajsa imorgon? Nej, jag måste lösa det här. Alltså, vi skildes så irriterat också. Fan, då gör du så här. Då går du hem och så säger du att du blev så där arg därför att hon ville göra om sig. Alltså, du älskar ju henne som hon är och så får du henne att tro på detta också. Och sen så säger du så här att du har talat med läkare som dels säger att det är jävligt farligt att fettsuga låren. Och dels, alltså bara ett par månader efter operationen så blir det mycket värre. Nej, det där är ju lögn. Nej, det är taktik. Utan en sån så är du chanslös. Du tror att det skulle kunna gå? Ja. Nej, jag vet inte om jag kan gå med på att ljuga för Kajsa sådär. Vadå, du behöver väl inte göra någonting? Du känner väl inte Kajsa? Ja, nu när jag vet att ni ska ljuga för henne så det blir väldigt svårt för mig att inte säga någonting faktiskt. Varför det? Då har vi inte med här att göra. Ja, en medsyster. Men vänta, skulle du göra det? Skulle du verkligen tala om det för henne? Ja, men herregud, sätt dig in i min situation. Vad har jag för val? Då ringer jag upp din mamma och berättar att du står här och viker ut hennes duschvanor för hela åldern. Nej, men hörru du ringer väl inte upp min mamma nu när hon står naken i mörkret alldeles ensam? Då lämnar du min frus feta lår i fred. Jaha, hon är fet. Det var du som... Det ska jag komma ihåg. Låt Micke sköta detta själv. Åk hem till Kajsa nu och ge henne en ordentlig omgång. Kör så det ryker bara. Nu jävla Kajsa. Ja. Och så kommer du tillbaka hit sen. Ja, nu säger jag åt henne att... Oj. Men Gunnar, hur kunde du ge honom en sån dum idé? Jag var inte orolig. Han ger sig i kast med en överlägsen fiende. Kajsa kommer nog att få sin fettsugning, ska du säga. Han kommer väl att få tillbringa hela påsken i solariet. Hörru! Vad ska du... Vad är det? Hur gick det? Vadå? Ja, du blev där samtalet med Gunilla. Ja, det gick bra. Tack. Blir det någon fotboll här? För min del så bestämde jag så här, va? Att det enklaste för alla parter, inte minst ungarna, det är att jag tar en snabb sväng med bilen ut och åker Sperga. Och sen tar jag järnet in till stan med bussen igen sen. När är du inne då? Jag bad Gunilla kolla det där. Hämta en tidtabell, sa jag till henne. Snabbt ska det gå. Och satte mig igång och bläddrade. Det var ett jävla prasslande, sa jag. Ja, för att göra en lång historia kort så är jag tillbaka i stan vid gott och väl vid 9-tiden. Hej då, fotbollen. Nej, men lägg av. Du och Micke kan väl... Vad är han? Vad är Micke? Ja, vad tror du? Hos Kajsa såklart. Ja, men det är ju typiskt. Han och hans fru. Nej, jag ska väl... Men kan inte ni gå då? Ja, mamma. Jag lovar mamma att komma förbi en pyttesväng bara, men gärna en annan dag. Okej, jag sticker. Vi kan väl ses imorgon. Vi kan väl gå på bio där. Ja, då tror jag faktiskt att jag har en liten lucka. Ja, jag sitter ju här sen. Ja, vi sitter här. Okej. Hej då, det är för jävligt, va? Jag ska verkligen snacka med Gunilla.
Det ska jag verkligen göra. Det ska jag göra. Stackars Lennart. Men ursäkta mig, det här är helt otroligt. Alltså, han springer runt som en liten hund och bara som hund, som en matte som bara rycker i kopplet. Om du ger mig lite vatten innan du går bara. Alltså mammor. Det är faktiskt helt otroligt. Jag tror aldrig. Nu tror jag att det ringer på telefonen. Nej, det gjorde inte det. Men usch, vilket väder. Är det? Åh, vilken söt. Mm. Nej, men vilken söt säl. Ett sjölejon. Ett lejon? Ja. Nej, men gud vad det måste ha regnat. Men du, vad jobbigt de har det här med Afrika ändå. Alltingen är det så där snustort eller är det så här sjöblött att de aldrig kan ha det lite lugnt och lagom. Nåd att stilla bedja om. Och titta, nu kommer fisken. Det är en späckhuggare. Men gud vad de leker. Oj. Vad tog det lilla lejonet vägen? Späckhuggaren åt upp det. Nej men gud vad hemskt. Han kunde nog inte rå för det va? Och titta nu får de cornflakes. Det där är reklam. Lennart har inte ringt va? Nej, jag har lagt av luren. Varför det? Ja, och mamma ringer, jag vill inte prata med henne. Alltså? Nej, jag vill inte prata med henne alls faktiskt. Nej. Om du visste hur dum hon har varit. Ja, om du nödvändigtvis ska veta det då, så var det min väninna Karin som ringde i tisdags. Och så frågade hon bara om jag vill följa med ut på hennes familjs sommarställe. Det är alltså dessa djur, man undrar hur, verkligen hur de... Nu till helgen menar du, så. Mm. Ja, nu till helgen, så. Men menar du verkligen den här helgen som kommer nu då, undrar jag. Ja, det gör jag faktiskt, om då. Nej men gud vad konstigt, så. För jag fyller nämligen år nu den här helgen som kommer. Nej men gör det så hon? Ja det gör jag faktiskt. Och skrattade vi jättelänge åt det där, för hon hade inte haft en aning om att jag fyllde år. Och utan, nej, hon ringde bara för att vi skulle höra. Vi hade inte hört på så länge, som berättade hon att vi en gång aldrig skilt sig. Aldrig skett? Ja, hennes man har lämnat henne. Det är ofattbart. Ja gud, det sa hon också. Precis som en blixt från en klar himmel, har inte sagt ett ord till henne på 10 år. Stackars människa. Ja, gud vad deppig hon var. Hon var jättedeppig. Så för att muntra upp sig lite där så tänkte hon att jag skulle komma ut över helgen och sådär. Och vi skulle prata lite och bada bastu. Du får tala om att bada så. Ska du höra det värsta? Du säger min mamma då. Som hon har alltid varit med när jag firar min födelsedag. Så ska du bort? Ja, så här, ska du bort på din födelsedag? Så, ja, mamma. Jag ska till väninna som heter... Som heter Karin. Ja, men kan du inte göra så att du åker hem till din mamma ikväll och firar lite födelsedag med henne då? Så kan du åka till Karin i helgen. Men gud, det är ju jättebra. Mm. Men det är en helt fantastisk idé, Gunnar. Men gud, att jag inte kommer tänka på det själv. Det kan jag nog inte hjälpa dig, jag är rädd. Det är helt otroligt vad enkelt allting blev. Jag bara ringer upp mamma och så säger jag bara så. Hej mamma, det är Elisabeth. Ja, men hej gumman. Hej mamma, hur mår du då? Nej, inte så vidare värst säger hon då. Vad tråkigt tycker jag då liksom. Ja, så frågar jag, jo mamma, du vet den där helgrejen med Karin? Nej. Vad ska du inte spara? Nej men gud, vi har inte övat klart än. Tänk om det är mamma nu då. Men tänk om det är Lennart, du är ju klar, du har ju repeterat in halva samtalet. Ja men herregud, då var det ju jag som ringde upp, nu kommer alla replikerna fel. Men snälla, svara nu.
Säg som du har sagt, det kanske är... Nej, men fan också! Nej, men gud, nu vart det jättejobbigt, va? Jo. Om det var Lennart som ringde nu för att säga att han har fixat biljetter till EMC-mässan så blir det jättejobbigt. För han, om han inte får ta på mig eller Micke så måste han kanske släppa de där biljetterna. Ja, nu har jag förstört allting för er också, eller hur? Förlåt, Gunnar, det var väl inte meningen. Jag är så himla ledsen nu, lilla mamma. Ja. Men det är ingen fara. Han ringer väl igen då, men svara då nästa gång. Det är ingen fara. Gud, vad du är snäll, Gunnar. Ja. Jo, det är faktiskt inte så många människor som är så där snäll. Jo, jag känner massor. Nej, inte som är så där snäll mot kvinnor. Vi behöver det, förstår du? Verkligen? Åh, gud, som vi behöver det. Oj, tur att du fick en liten dos nu. Nej, men gud, vad det här är hemskt. Uff, att du ska behöva vara så här ensam, Gunnar. Det är ingen fara med det. Det är jättefint. Nej, men titta där. Sjögräs. Dumma lilla snälla Gunnar. Åh, Lennart, äntligen blev lite orolig. Du hade vi tur. Ja, det kan man verkligen säga. Titta här, sista biljetterna. Det är inte sant. Ja, men, åh, gult. Lite som påsk. Tjena, vänta. Du får jag det. Ja, folköl eller? Nej. Storstark. Det är sex affärer. Så du måste inte ut till en viss förort alltså? Det, om du visste vad jag sa till Gunilla i nästa kit. Jag lyssnar. Ja, här. Tack. Ingen som ska hålla? Nej, jag har te här. Jag bjuder alltså. Ja, då vill jag ha en sexa whisky, entrecô med pommes frites, bakad potatis med alla rörorna, en mix sallad och två stora stark. Tack så då, det var bussigt. Min tur nästa gång. Du sa någonting, vad sa du? Jag ringde Gunilla, jag slog i signal bara. Det var ingen särskilt bäst för ungarna skulle eftersom vi ska gå på MC-mässan. Nej men gud, ska ni? Ja, de är kommer verkligen med nya produkter hela tiden. De Kelda är superbra tycker jag. Ja, det är alltså inte mjölkcentralen utan motorcykelmässan i Älvsjö. Men gud, vilket dumt missförstånd. Ja. Nej, men sånt här är väl verkligen kvinnligt och manligt i ett snäckskal? Ja, nej! Vad säger jag? Sånt här heter det väl inte? Sånt här heter det. En kvinnlig Horace Engdahl. Vet ni, han är gift med Ebba Witt-Brattström. Ja. De har fyra barn, pojkar alltihop. Det är du, Gunnar. Men kan inte jag få berätta det här nu då, va? Ja, jag ringde Gunilla alltså, och sa bara rakt rätt ut att grabbarna ska gå ut ikväll. Vi ska gå på MC-mässan. Och så är det. Och då så sa hon bara förstås, oj vad tråkigt, och så la hon på luren då, eller? Nej, du har inte levt med Gunilla, du. Nej, ibland så känns det så ut. Nej, hon sa, ska du vara ute den här kvällen? Hur går det då med tapeterna? Tapeterna? Ja, hon har kommit över det här tapetprov. Och så vill hon att du ska vara smakråd då, eller? Jag tycker den stilen, ja. Ja, behöver du väl inte göra just ikväll då? Nej, för fan. Ja, du åker nog dit, ska du se. Beslutet är redan klubbat och klart, det är för sent. Det går väl taxi även till Åkersberga? Vi är skilda. Reder sig nog det där, ska du säga. Jag vill inte att det reder sig. Det är bara tjat av Gunilla. Jag vill inte alls att det ska reda sig. Jag är fullkomligt klar och färdig med Gunilla. Jag är klar med henne. Jag är trevlig på en fest, visst. Bra att ha att göra, men absolut. En människa man kan lita på, självklart. Kvinnan som jag vill tillbringa semester med, resa på semester med och söka äventyr och uppleva nya människor och platser och stämningar. Det finns inget bättre. Någon att älska och ha fantastiskt sex med och vara förtrolig med och bli gammal tillsammans med och se barnen växa upp. Vad har jag gjort? Gunilla! Vill du låna telefonen, Lennart? Ja. Här, ta den. Gå ut i köket så får du vara för dig själv. Du, ta det lugnt. Det ordnar sig det här, skulle du säga. Herregud. Så. Men ursäkta mig. Hur velig får man bli? En hand av slime i en handske av tyll. Ja, nej. Du är inte sån, du är inte Gunnar. Nej, du. Är livet alldeles för kort förut. Nej, nu är det min stund på jorden, som Vilhelm Moberg sa. Så att han också sex är min bästa hobby. Jag tror inte att det var Moberg. Nej, kanske var Spice Girls. Hemskt det där egentligen. Ja, man undrar var det ska sluta. Någon lösning måste du ju få. Nej, jag tror inte hon kommer tillbaka. Hon har väl aldrig stuckit. Frågan är ju om han någonsin kommer att släppa taget. Han? Ja? Nej, men jag pratar om Gary, hon som hoppade av Spice Girls. Jag tror inte hon kommer tillbaka.
Nej. Nej, men det har gått för lång tid. Jag tror inte de kan reparera det där längre. Nej, nej. Men vad förvirrad du verkar, Gunnar. Jag tror du skulle behöva någon som tog hand om dig och stod vid din sida. Men är det inte ensamt när du kommer hem till en tyst och tom våning om kvällarna? Jag var ju gift i 20 år. Efter det så är mitt tysthetsbehov outtömligt. Ja, nej, det så kan jag också tycka faktiskt. Vi är lika det mesta, du och jag. Kommer inte lärna oss något? Ja. Jo. Då är det här magiska ögonblicket förbi. En sak som är väldigt viktig för mig. Jag. Och det var det även när jag var gift. Gud, ja, oh ja. Gunnar. Det är det att maten ska komma på bestämda tider. Entrecôte? Ja, Gunnar. Som ett skott. Som ett skott. Hur vill du ha den, Gunnar? Blodig. Jag visste det. Vad sa hon? Hon sjunger och dansar. Gunilla? Ja, nej, Bettan, hon sjunger och dansar. Jag försökte få kontakt med henne, men hon blundade hela tiden. Världens första blinda kock. Undrar vad jag ska bespetsa mig på. Friterad sallad eller råbiff med fryst pommes frites? Eller? Ja, det ser lite kladdigt ut. Vad sa Gunilla nu då? Jo, du, alltså... Hon ligger rätt risigt till faktiskt. Det var bra att jag ringde, för det gör det enklare för mig. Vet inte om jag vill höra mer. Alltså, för att göra en lång historia kort, så det är så här, alltså, ungarnas rum, det är för litet, va? Och då behöver de ju mer utrymme. Och då tycker Gunilla, och det håller jag faktiskt med om, att det enklaste är att vi tapetserar om vardagsrummet. Vi? Ja, vad fan, vi har ju barnen gemensamt. Och då har hon lyckats komma över några tapetprover. Hur bär sig människan åt? Ja, men sluta nu! Det är ett ganska enkelt val, ett litet rum, så det står mellan två ljusa nyanser. Ja, men varför väljer hon inte en av dem då, så kan vi gå på MC-mässan? Ja visst, hon kan välja tapetet till mina barn. Hon kan bestämma om Patrik ska bli läkare eller gå med Hare Krishna också. Men jag tycker, ursäkta mig, att det är mina barn också. Så därför har Gunilla bestämt? Ja, det är gott att prata med, så vi pratar med en morot. Morot? Ja, Sten då. Det var du som började tjata mat med alla dina beställningar. Vad fan är det här nu då? Vad fan, du var lite upprörd. Du märkte inte hur mycket du drack ju. Men jag förstår det, Lennart. Det gör jag faktiskt. Jag förstår dig faktiskt. Gör det? Ja, jag har ju själv varit gift. Ja, jag är inte gift. Men det tar lite tid att skilja sig. Det borde väl du veta. Jag tror att vi klarar av det där på 13 minuter blankt. Ja, för en del tar det lite längre tid, okej? Okay? Jo, men... 2 år är ju en avsevärt mycket längre tid än 13 minuter. Vi har barn. Ja, det hade väl vi också. Men det tar lite tid, men det löser sig. Man får ju ta en liten bit i taget. Mådde du aldrig dåligt då? Det är klart att jag mådde dåligt. Men det löser sig, vet du. Men jag kan ju inte göra en omelett utan att krossa några ägg. Måste du tjata om mat hela tiden? Ja, men jag är hungrig. Vi är två väldigt olika människor, du och jag. Det är ju ditt problem. Varför ska du alltid skylla ifrån dig nu? Om jag säger så här, vi två är olika människor. Kan inte du ta din bit av det då, va? Jag börjar förstå Gunilla mer och mer. Ja, det går inte att prata med dig, vet du det? Det går inte att snacka med dig. Och vet du varför? Jag har inte velat säga det förut. Men det går inte att snacka med dig, för du är från Göteborg. En god och glad gubbe, vet du? Nej, du är inte alls någon god och glad jävla gubbe. Du är från Göteborg och den biten, den får du ta själv. Det kan inte jag hjälpa dig med. Nu måste vi tala lite allvar här. Du, vad ska du nu säga till dina barn när de blir vuxna? Vadå? Alltså jag menar så här.
Om du och Gunilla nu lever i den här gråzonen mellan äktenskap och skilsmässa i 15 år till, vad ska era barn då relatera till när de själva blir vuxna och ska skaffa sig relationer? Va? Att man är gift fast bara lite, eller att man är skild men ändå inte fast ändå, så bestämmer vi det imorgon. Eller? Alltså livet är ju för fan som ett stort jävla spel där man satsar och förlorar. Och ju mer man satsar desto mer riskerar man. Det får ju varenda människa lära sig när man växer upp ju. Men du Gunilla, ni är ju kvar vid den där spelen som de har på Skansen där föräldrarna betalar och så är det vinst varenda gång. Skulle jag ha vinst varenda gång? Va? Har du träffat Gunilla när hon bara har trött någon gång? Du, alltså... Ditt problem är att Gunilla är vinsten ena dagen, andra dagen så är det inte det. Alltså du kommer alltid att vara lite missnöjd och hela tiden ställa fel frågor om varför det inte går bättre. Ställa fel frågor? Man kan inte ställa fel frågor. Antingen undrar man över något eller så gör man inte. Du, har du läst en bok som heter Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams? Nej, jag läser inte Göteborgs litteratur. Där föreställer man sig nämligen en massa intelligenta varelser som lever ute i universum. Och de har nämligen tillgång till en stor superdator med en alldeles egen intelligens. Och så frågar de en dag den här datorn, vad är meningen med livet? Och efter en lång tid, alltså efter flera år, så svarar den här datorn 42. 42? 42. Varför inte lika alla 2 eller 3026? Ja, men det är ju det som är vitsen. Alltså, de blir ju lika konfunderade som du blir. Så de sa till datorn att vi förstår inte svaret. Och då svarade datorn, det är för att ni inte förstår frågan. Ja, visst. Men vad hände sen då? Vad då menar du? Jag fick dem reda på det rätta svaret. Ja, det rätta svaret var ju 42. Problemet var ju att de inte visste vad de frågade efter. Så du menar att om man hade formulerat frågan på något annat sätt så hade man lika väl kunnat komma fram till 26? Ja, det låter ganska rimligt. Ja. Tack Gunnar! Tack! Du kan inte ana hur de här små samtalen liksom fyller på och hjälper mig i livet. 26! Tack! Nu känns det mycket bättre! Du vill ju ha allting klart. Säg inget mer. Vet göteborgarna om detta? Vet de om att 26 är det enda som skiljer dem från att vara huvudstad i det här landet? Så Volvo görs i Stockholm då? Är det det du menar? Ja, vilken nivå. Det är patetiskt. Ja, men görs Volvo i Stockholm? Svara jag på det. Jag tänker inte ta det här. Det skiter jag. Vad ska du här nu? Ska du till Gunilla nu? Ja, jag ska till Feskekyrka och predika evangeliet om 26. Ja, men MC-mässan då? Du är din jävla papetoffen! Ja, det är Lennart, han är fullständigt hopp. Ja, jag förstår inte hur du står ut Gunnar. Här ska du få lite mat i alla fall. Vad är det där? Mat. Ja, men jag beställde ju antikå ju. Ja, det är antikå, fast i bitar då liksom. Så. Du fick extra sås. Smakar det? Fisk tror jag. Det är något sött. Kolasås. Buljongtärningarna var slut. Ska jag ta ut den? Nej. Det är ju betalt. Vad bråkade du och Lennart om då? Ah, en bok som jag läste en gång där meningen med livet blev 42. 42? Ja. Alltså beroende på hur man formulerar frågan. Ja. Börjar Lennart dyra något om att det lika gärna kunde vara 26. 26? Mm. Istället för 42? Gud, så dumt. Lennart, då kan man ju ta en vardagssituation av vilken som helst, att man gifter sig. Mm. Och så står man där och så frågar prästen, och så säger man 42 då som man ska. Och så säger han 26. Vi har inte så lätt i och jag, Gunnar. Nej, du. Verkligen inte. Men vi har någonting tillsammans. Kommer du ihåg vårt magiska ögonblick? Som försvann, ja. Rätt. Och du skulle väl precis fråga mig en... Om din mamma? Nej.
Hon sitter säkert hemma och väntar på att du ska ringa nu. Nej. Om hon inte har ramlat och slagit sig, förstås. Nej. Telefonen är i köket. Men gud, hej mamma, det är Elisabeth. Hur mår du då? Ja, det är inte så bra, säger hon. Vad säger du då? Nej, men gud, nej, men vänta. Nej, men mamma, det var den här helgen. Om hon skrev en bok om det här så är det ingen som skulle tro mig. Jävla Kajsa! Vad har hon gjort nu då? Vad är Bettan? Jag måste ha ett järn. Hon kommer så fort hennes mamma har dött. Berätta. Jo, nu ska du få höra vad det lilla livet har hittat på. Alltså, hon visste mycket väl att jag skulle ut med er på MC-mässan ikväll. Hon visste mycket väl att när jag kom hem ifrån jobbet så skulle jag hinna vara hemma högst en halvtimme innan jag måste hit. Vad tror du hon använder den halvtimmen till? Lite vardagligt småprat om jobbet, vad som har hänt med ungarna? Knappast. Här. Nej, knappast. Utan vad Kungsholmens lilla midsommarblomster tyckte låg närmast på dagordningen. Det var hur... Jag tar en klunk av det. Ja, du, jag är så förkyld. Hur kommer det sig att vi aldrig gör någonting tillsammans? Var detta allt? Det var allt. Efter 12 års äktenskap, där jag kan räkna antalet frikvällar på mina pungkulor, så har husets lilla kvittertippa den avvikande uppfattningen att vi aldrig gör någonting tillsammans. Ja, det gör ni väl? Ja, vi gör allt tillsammans. Men här kommer det värsta. Alltså, jag frågar henne, men du, vad menar du? Vi gör ju allt tillsammans. Jo visst, piper den här näpna lilla glädjefontänen. Jo visst, vi gör allting tillsammans, men inte tillsammans. Ja, nu är jag inte med riktigt. Nej, vem fan tror du är med? Jag tittar på klockan. Det är 8 minuter till bussen går. Och jag ser bara framför mig hur detta problem kommer att liksom kräva FN, Svenska Akademin och Östlandets hela jävla filosofi för att överhuvudtaget kunna bli ett samtalsämne. Så jag frågar, snälla Kajsa, snälla, tror du att vi kan ta och dra detta spörsmål vid ett lite mer passande tillfälle? Ja, det låter ju rimligt. Nej, nej. Svaret på denna modesta lilla begäran blir naturligtvis, du har aldrig älskat mig. Du betalar nästa då. Hör du vad jag säger? Du har aldrig älskat mig. Och nu frågar jag dig, du har ju ändå haft vett nog att bryta dig ur det här äktenskapliga helvetet. Hur ska jag förhålla mig till det här? Vilket av dessa läckra små alternativ ska jag välja emellan? A. Vi gör allt tillsammans, men inte tillsammans. Eller B. Du har aldrig älskat mig. Ja, vad gjorde du? Jag gick. Klokt. Ja, men jag måste ju hem också. När somnar hon? Ja, hon somnar vid 12. Ja, kom ett då. Ja, du tror inte man skulle... Men fan, vad är detta? Hur lite sprit ska man behöva dricka egentligen? Vad är detta? Ja, hon ringer. Åh, oh, herregud. Ja. Och Lennart då? Ja, det var något om några tapeter. Jag vet inte. Nej! Är han i Åkersberga redan? Var ska sleven vara om inte i grytan? Men... Bettan, bra. Du får en öl fort. Ja, och så till mig också, för du skulle betala nästa, va? Va? Ja. Men, Lennart, har han biljetterna nu? Ja, tyvärr. Nej, nej. Ja, men hur okänslig kan människan vara? Han vet ju att vi står här och väntar. Han är ju fullständigt otrolig. Alltså, hans värld slutar väl vid hans egen ändtarm eller något? Ja, du, vänligt sagt. Någon känslokallare människa får vara med. Ja, det är det. Skål. Skål. Vad är det med? Mår du inte bra? Mamma! Jag tror att... Ja, du får leva till henne. Jag tänkte på MC-mässan, förstår du? Ja, om vi skulle ta oss... Jag hade älskat henne! Ja. Tillbaks till alternativ B. Ja, eller 42. Och sen om inte hon får följa mig ut i Karins land så kommer hon ta livet av sig. Men snälla Bettan, det förstår du väl att hon inte gör? Jo! Nej, det gör hon inte alls. Men du sa ju det. Ja, men hon är ju kvinna! Därför är det så extra synd om henne. Bettan, tänk efter lite nu här. Du är ju själv kvinna, har inte du också sagt honom? Jo, ja, jo. Och du har väl aldrig tagit livet av? Nej. Där ser du, din mamma fungerar likadant. Tror ja, ja, visst. Nu lugnar du ner lite grann och så går du ut och ringer till din mamma sen. Så ska du se att hon också lugnar ner sig. Gud vad du är snäll, Gunnar. Du är verkligen snäll. Jag hör ju att det är rätt när du säger jo, så där, men man blir vansinnigt rädd när någon säger att plötsligt ska ta livet av sig. Ja. Ja, man blir rädd, det förstår väl jag. Men hon kommer ju inte att ta livet av sig, vet du. Och jag menar, skulle hon nu göra det? Ja, men du är väl en jävla psykolog du också? Ja, men förlåt om man försöker hjälpa till. Bettan, jag vill ju bara att du ska förstå att det inte är ditt fel. Det är mitt fel. Nej.
Jävla väder! Lennart, bra! Har du biljetterna? Ja, det är klart. Vad härligt. Men vad är det med Betta? Ja, det är hennes mamma. Hon säger att hon ska ta livet av sig. Men det kommer hon naturligtvis inte att göra. Nej, Betta, det är klart att hon inte gör det. Hör du det, Betta? Ja, hon gör inte det. Alltså, din mamma skulle väl aldrig ta livet av sig. Hon älskar ju det. Ja, hon vill ju bara skrämmas lite. Tror ni verkligen? Ja, mammor är så där ibland. Det är jag vet inte, du har för. Gå ut och ring nu. Du ska se att hon mår bättre. Ja, det är klart att hon inte har tagit livet. Nej, den lilla Bettan. Och om hon skulle göra det så... Fingertoppslämnat. Ska du säga? Men lägg av nu. Ska jag gå efter? Nej, det går över. Har du pratat med Gunilla nu? Va? Jo, jag visste. Jag slog en signal bäst för ungarnas skull. Och får göra en lång historia kort. Tack för Bettan, hör. Ja, du vet hur det är. Kvinnor och inredning. Ja, hon har lite svårt att se hur de här två tapeterna står mot varandra när kvällsljuset kommer. Och eftersom ungarna leker mycket i vardagsrummet på kvällen så tänkte jag att det var enklast att jag tar en snabb sväng ut dit. Alltså, kan ni gå i förväg och så kommer jag sen. Varför måste du åka dit? Hon kan väl sätta upp de där tapetproverna själv på väggen och stå där och njuta av kvällsbion själv. Alltså, det blir ju ändå hon som väljer. Ja, men för att göra det här så smidigt som möjligt. Så du vet, det är ju två fönster i vardagsrummet, va? Och kvällsljuset det vrider sig och det ska vara väldigt bra då om det var någon som stod där och liksom höll de här tapeterna och liksom vred med så här. Ja, alltså för ungarnas skull. Vad du säger är alltså att du ska åka ut till Åkersberga, stå i din före detta frus vardagsrum och hålla i två tapetbitar medan solen sakta går ner. Du får det låta så dumt. Hej då, Lennart. Vi ses på torsdag. Nej, men vad, då tror du jag ska stå där ute tills det är becksvart som ett fån, va? Vi ses ju sen, hörru. Här är biljetterna, här. Hej då, Lennart. Ja, jag lägger dem här, va? Okej. Hej då. Du, Gunilla, alltså. Hej då, Lennart. Hej då, du, Bettan, alltså. Man undrar vad som finns där uppe. Okej, hej då. Så, det har ordnat sig här nu. Ja, oh, gud, så mycket känslor man har. Var är Lennart? Halvvägs till helvetet. Nej, Åkersberga. Det är väl fan att han inte kan ta ett enda beslut själv. Ja, helt otroligt med honom, det har jag alltid sagt. Löste det sig med din mamma, eller? Mamma? Ja. Ja, det är klart. Jag ser till henne på skarpen faktiskt. Jag ringde upp och sa, vad ska du med till Karins land? Då får du faktiskt ta med dig sängkläder själv. Micke, biljetterna. Jaha, biljetterna du med MC-mässan. Ja. Du! Jag tänkte så här att det bästa är att jag sticker hem en snabb sväng, va? För att, vad ska jag säga, förbereder Kajsa på att jag kommer hem. Alltså senare sen efter att hon har somnat så blir det inte så där bråkigt, vet du. Hej då, Micke. Nej, men vi ses ju sen. Alltså helt klart, det är ju... Hej då, Micke. Om det inte kör ihop sig med Kajsa. För jag vill ju verkligen att det... Hej då, Micke. Jävla Kajsa. Det är helt hopplöst där. Har du i alla fall kaffe och avveckling kvar? Du, Gunnar. Du kan ju ta det själv. Jag menar, du hittar ju här. Jag ska bara hem en liten sväng. Hemma för då? Nej, men, ja, men det här har du ju tropisk fruktsallad och så kan du ta glass i kylen och så har du ju spriten har du ju här. Varför måste du åka hem? Nej, men, jag sa ju att mamma hon får ta sina egna sängkläder om hon ska med. Ja? Ja, jag måste ju hem och tvätta dem då. Om jag någonsin skriver en bok. Vet du, mammor, ibland skulle jag bara... Thank you.
En betta. Nu räcker det. Har en överraskning åt dig sen. Wow. Gör inga planer för ikväll, Gunnar. Ikväll? Mm-hmm. Nej. Jag ska ut med grabbarna ikväll. De blir ju så ledsna. Nej, det där ordnar sig nog. Ni ses ju igen. Ja, ni försöker i alla fall. Ja, pojkarna försöker. Men ni försöker, men det är inte så lätt. Verkar uppåt ikväll? Mm, jag är kvinna. Jag anade att det var något metafysiskt. Så är mamma i Örebro. Jaha, ja. När katten är borta? Nej, så är det inte alls. Nej, hon är skönt bara att slippa ansvaret för några dagar. Hon är homo och sin syster. Och så har de familjeträff. Mostrar och fastrar och systrar och döttrar och så. Bara kvinnor alltså? Ja, det blir enklast och roligast så när det bara är en sort. Vad gör de där kvinnorna? Ja, de pratar och bakar kaffebröd. Och ett år hade de till och med gått på kondis. Späckade då? Mm, ja, mamma brukar vara helt slut när hon kommer hem, men det är bara en gång om året. Eller? Som midvinterblotet? Det tror jag inte de har i Örebro. Men de har väl någon sorts kaféprogram på sommaren, tror jag. Eller, ja. Så du är lite lös och ledig då? Nej, inte ikväll. Ja, jag är ledsen, bättre, jag kan inte ikväll. Så. Det ordnar sig nog det här, Gunnar, när du får höra vad det är. Jo, det är säkert något jättetrevligt, men du förstår att Lennart, han har nämligen skaffat färska havskräftor direkt från Smögen. Hans svåger flög upp med dem nu i eftermiddags. Får man ju inte bara missa. En middag som man kommer att minnas hela året. Havskräftor, är inte det som spindlar någonting? Nej, det vet jag inte om det. Hatar spindlar. Och ormar, kräldjur och ödlor och grodor och fiskar och abborrar. Och alla djur som är kalla faktiskt. Utom sälar förstås. De säger ungarna tycker jag är jättegulliga. Man kokar dem i dill, va? Ja, det är jättegott med lite öl i livet. Till sälungarna? Kräfterna, alltså. Du vet, färska havskräfter, det finns ingenting som slår det. Ska ni göra mer än äta då? Jag pratar lite och så kanske vi går på någon pub eller något sen efter jag. Nej, så skulle vi kvinnor aldrig göra. Vadå? Äta spindlar och gå på pubben och spela flipper och sånt. Tänk att ni män, ni har liksom ingen fantasi. Det är därför vi gifter oss. Har du hört av din före detta fru på sistone då? Nej, det var nog några år sedan det. Några år sedan? Ja. Ja, men ni har ju gått altargången upp tillsammans. Men ni har ju barn tillsammans. Ni har ju vaknat tillsammans. Oh, det var ju då det. Är det slut så är det väl slut. Stackars hon. Varför då? Alldeles ensam. Kvinna och allt. Ligger hon där i badkaret? Tror säkert att Lena mår alldeles utmärkt. Det finns ju ingen anledning att ses längre. Barnen är ju vuxna. Vi lever våra egna liv. Men känner du inget stygn? Inget? Stygn. Känner du ingen smärta? Inte nu längre. Nej, men Gunnar. Nej, men när du kommer hem ensam och det är tystnaden och tomheten, hör du aldrig plötsligt frasandet av hennes klänning? Nej. Men när jag lägger mig ibland på kvällarna så kan jag, om jag blundar, höra gnisslandet av hennes tänder. Men Gunnar, hon har ju burit din kärlekspant under sitt hjärta. Min vadå? Din kärlekspant. Ni har ju... Ja, tillsammans. På nätterna. På lördagarna då. Ja, men... Ni har ju... Men herregud, ditt barn måste väl ha gjorts på något... Vad ska jag behöva säga? Jag förstår inte vad jag menar. Jo. Men herregud, vad det är svårt att prata känslor med en karl. Alltså. Det var lite svårt att hänga med där. Ja, men det är ingenting viktigt för er. Va? Lennart! Vet du vad jag köpt? Nya jeans.
Ja, ja, det kanske jag gjort. Men gissa, gissa. Slägga? Tack så mycket. Men gissa vad som står där ute. Gunilla Smutstvätt. Det är en totalt nyrenoverad, nylackerad Alfa Romeo Bertone med 2-liters motor från 1973. Va? Ja, knallröd. Va? 82 000. Min gamla Opel är 20 000 emellan. Det är lite skillnad, va? Oj, oj, oj. Fy fan, vad läcker. Söt. Söt? Söt? Ja, urgullig då, eller vad man ska säga. Ska du komma? Gå ut. Ska ni ut det här, eller? Oj, oj. Titt, titt. Titt, jo, du. Jo, du. Jo, du. Men det här måste ju fira. Jag tänkte bjuda på skumpa hemma hos mig. Så kan vi ta en liten jungfrutur tillsammans. Jungfrutur. Man kan inte låta en sån där stå på gatan över natten. Nej, verkligen inte. Men du, jag tar gärna någonting nu, även om du inte är för att fira mina... Ja, men visst, vad vill du ha? Ja, champagne vore väl den där rätten. Ja, men nej, det är just det. Det finns ju inte på glas, nej. Vad synd på en sån läcker bil. Men du kanske ska bli en folkel då, eller vad säger du, Lennart? Nej, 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 men ta champagne, det vill jag. Ja, då tar vi det, Bettan. Jag vet att du har en moett i kylen där. Nej, just det. Den finns ju bara på Magnum, ja. Ja, nej, nej, men Betta, ta den. Ta den, ta den. Vi tar med den hem, resten hem till mig. Vad bra, då tar vi den. Betta har också ett glas där också. Betta! Ja, jag håller ju på. Ja, ja, men skynda nu innan Micke kommer. Undrar hur den klarar sig där ute i regnet. Ja, det blir säkert jättebra. Vad säger Gunilla om det där, va? Gunilla? Ja, hon tycker väl bara det är kul. Så du har inte berättat det alltså? Ja, då har vi inte hon med att göra i min bil. Säger du det? Ja, den står där ute. Den. Sablar regn alltså. Tararam. Oj, oj, oj! Oj! Skål! Varsågoda! Du, ta en glas du också, Betta. Tack, snälla Gunnar. Varsågod. Man skulle ha en presssändning eller något att lägga över. Skål för din nya skönhet, Lennart. Jag måste säga att jag är lite impad. Jag trodde aldrig att du skulle göra något så eget. Jag menar bara för din egen skull. Mannen i det jag har talat. Det känns så jävla kul. Skål, broder. Skål, du Nordman. Ja. Ja, nej, den är jättegullig verkligen. Jag tycker jag också. Vad heter det? Skål förresten. Det är så otrolig tur, va? Jag var ute i, vad heter det? Ja, Åkersberga. Jag skulle lämna något till ungarna, vad det nu var, jag kommer inte ihåg. Så jag höll, den här Opeln höll på att krångla hela tiden. Jag höll på att krångla flera veckor. Går jag ner till verkstaden. Och där står hon och bara glittrar. Vem då? Bilen. Det där, det var en riktig läckerbit, sa jag. Vem äger den? Ja, det är en kille som har en båtfirma ute på Djurgården. Han har låtit totalrenovera den här på verkstaden. Och nu funderar han på att skiljas från den. Hittat någon ny då, sa jag. Exakt, sa killen. Aj, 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 aj då, sa jag. Precis, sa killen. Så nu vill han bli av, menar då, undrar jag. Ja, det lär inte bli så svårt, sa killen. Vi behöver bara ställa ut, na. Så får ju gubbarna kåtslag. Jo, du, mina brallor är inte precis de rymligaste nu heller, sa jag lite. Provtur, sa han. Du kan inte stoppa mig, sa jag. Och du vet, jag hann bara sätta mig ner och stänga om oss. Så var jag fast. Nu, lilla stumpan, sa jag. Nu är det du och jag. Och hon morrar tillbaks. I helvetes alla jävlar, vad vackert. Jag talar på proven vid helgen, så gör vi avslut på måndag. Jag saknar henne redan, mumla killen. Jag förstår. Du vet, jag var ta mig fan på väg fram och ge honom en kram. Han hade pysslat med den här skönheten i 10 månader, va? Så kommer en helt ny kille och bara snorna. Rött framför ögonen på honom. Stackars fan. Ja, det måste kännas för jävligt. Men jag tror inte han hade kunnat ta hand om henne. Han hade inte de resurserna. Eller så var han inte känslomässigt mogen för det, vet du. Såna där bilar, vet du. Alltså, om jag nu får uttrycka mig så prosaiskt. Såna där bilar, vet du. Det är ju ett livsåtagande. Han var väldigt ung.
i den åldern så vill man ju så mycket. Man känner så mycket. Men ansvaret, vet du. Ansvaret. Det är sant. Men ändå, jag vet inte. Jag tycker ändå synd om honom. Han såg bra ut. Verkar vara en trevlig kille. Hans tid kommer ut. Eller vad säger du bättre? Jag tror jag måste gå och kissa. Kvinnor. Något okänsligt där. Jag tänkte på det där du sa om ansvar. Mm. Det är väldigt riktigt. Alltså, jag tror att vi män, vi kan känna ansvar för historien. Och det kommande genom att vi vet att de här bilmärkena, de produceras inte längre. Men för kvinnor, det är allting bara i nuet. Ja, det är nog sant. Alltså det där med att vara en del av ett flöde genom historien, vet du, det är nog väldigt manligt. Jag skrattar. Jag tänkte på det här med kvinnor och Bettan. Ja. Bettan, hon skulle kunna sätta lättmetallfälgar på en Aston Martin DB7. Vad ska jag göra? På en Aston Martin? Jag har tänkt på en sak. Jag tänkte på det där med bilen, hörrni. Är det så här att men är det så att ni tänker på bilar som kvinnor? Eller tvärtom? Nej, du vet det där. Det är bara det är mer ett sätt att prata. Ja. Ja, men jag har aldrig hört er så där passionerade som ni var över den där döda plåtlådan på gatan. Plåtlådan? Ja, lugn. Bettan förstår inte bättre. Nej, jag gör faktiskt nog inte det. Är du medveten om hur många såna där plåtlådor i det skicket som det överhuvudtaget finns i det här landet? Ja, men det spelar väl ingen roll. Jag tänker så här, jag tänker alltid så bra när jag har kissat. Jag tänker så här, tänker jag. Är det så att det viktiga för er män, det är att det som ni älskar är väldigt ovanligt? Ja, är det inte så för kvinnor? Jag tror att vi blir förälskade i ovanliga män, men sen vill vi nog att ni ska bli väldigt vanliga igen. Ja, men är det inte så då? Och när vi försöker göra er så där vanliga, då blir ni så jäkla arga. Jävla Kajsa! Vad har hon gjort nu då? Jo, nu ska ni få höra vad det lilla gosedjuret har hittat på. Städning, va? Det är väl någonting som är typiskt kvinnligt. Men, finns det champagne? Nej, jag tar ett ölglas, det är helt okej. Vem i alla helvete satans skitjävlars pissfans astron städare hemma hos oss? Du. Jag tycker det är bra om man kan dela på det. Det är bra om man kan dela på det, ja. Ska jag berätta lite om städfördelningen hemma i vårt Villa Villekulla? Jo, den är nämligen uppbyggd så att jag har hand om diskning, dammsugning, bäddning, badrummet, tvätten, fönsterputsen och matlagningen. Kajsa, å sin sida, har genom en övermänsklig kraftuppoffring åtagit sig 100% ansvar för sin handväska. Ja, men sånt kan vara jättejobbigt. Ja, det är tydligt det. Ja. För varje gång hon ska ta fram sina nycklar så finns de ju aldrig där. Och då är det ditt fel. Ja, exakt. Herregud, vad jag minns. Men alltså, detta skulle jag ändå kunna leva med, va? För det här inträffar ju trots att bara två gånger om dagen. Men varför? Jag tar lite mer. Ja, men du, vi ska ha det där med fyra. Ja, men vänta, ska du få höra här. Så varför måste underbrallor kastas på golvet i badrummet? Varför måste blöta handdukar slängas på sängar och stolar? Varför kan inte CD-skivor läggas tillbaka i sina fodral? Och varför i helvetes alla jävlar kan inte använda smörknivar läggas i diskmaskinen utan måste ligga och balansera ovanpå smörpaketet i kylen? Redan Platon brottades ju med det där. Vet du vad Kajsa säger om detta? Jo, det är för att spara disk. Jag vill spara pengar, förstår jag, men spara disk! Men vad, och många bäckar små. Men du, varför spara om disk om det ändå är du som tar hand om allt? Ja, exakt. Och det är här som det riktigt jävliga kommer. Jag har idag fått veta det som gick upp för Calderon redan för flera hundra år sedan. Nämligen att livet är en dröm. För det är inte jag som har städat och diskat och lagat mat. Det har bara känts så. Kajsa är ju kvinna, gubevars. Så det är naturligtvis hon som sköter hushållsarbetet. Sa hon så? Jag tror jag skulle få ett epilepsianfall. Alltså, vänta nu ett litet tag, säger jag till henne. Vad är det du säger till mig nu? Ja, det är så jobbigt att du inte kan plocka upp efter dig. Ja, det råkar Lena durka på golvet i vardagsrummet. Va? Några durkar?
Jag hade lackat om dörrarna till båten så låg de och torkade i vardagsrummet och då får man naturligtvis inte gå in där. Nej, får man inte? Ja, men det måste ju vara dammfritt. Alltså, annars blir det ingen finish. Mm. Precis. Men jag menar, hur finish-intresserad tror ni Kajsa är på en skala mellan 1 och 10? Det går inte att vara här inne i den hemska lukten. Två komponenter? Ja. Ja, det är det enda rätta till dörrarna. Ja, visst är det det. Men det fanns det väl så mycket förståelse för. Jag vill säga smörknivarna då, skriker åt människan. Smörknivarna, hur jävla roligt är det med smörknivarna? Men då bryts bara diskussionen, för Kajsa blev kissnödig och måste trippa iväg in på toa. Alltså jag blev så jävla förbannad, jag bara slängde igen dörren så jag fick den rakt på foten. Stackars Micke. Jag gjorde så jävla ont att bara domna bort. Så när jag skulle köra upp i garaget så lydde inte fotjäveln, jag skulle bromsa. Så jag skrapade i hela vänsterflygen mot garageväggen. Det är mer. Sen på Sveavägen så hamnade jag bakom två kärringar vid ett rödljus och sitter och småpratar. Och när jag slagit om till grönt två gånger, jag nästan sliter ut tutan, så kör jag ju om. Heldragen linje, snuten är precis bakom. Kvinnliga snutar, naturligtvis. Så 800 för korsad av heldragen, plus 1200 för missfirmelse av tjänsteman. Missfirmelse för att jag råkar nämna ett könsorgan. Och sen, när jag äntligen har lyckats parkera här utanför, så kommer en lappvisa med sitt glada måttband. Och meddelar att jag står en decimeter fel. Så ska jag försöka fickparkera sig med den här jävla foten. Så kör jag rakt in i en röd Alfa Romeo som var jävla gjort att parkera ute. Vad var det där nu då? Det var Lennart Alfa. Lennart har väl ingen Alfa? Han köpte den idag. Nej. Tror du att han någonsin förlåter mig? Det är svårt att säga. Jag tror aldrig jag sett Lennart gråta så öppet. Men vad är det för lapp han tuggar på? Ja, det är en annan adress. Jag satte det på vindrutan. Är det riktiga? Ja, visst. Dumt. Varför det? Ja, det tycker jag med. Lennart vet inte vad du heter. Ja, det går väl på försäkringen även om det var en smitning. Nej, men man vill väl vara schysst. Vad tror du försäkringsbolagen brottas med de samvetskvarnen? Titta, nu klappar han den. Mm. Men varför måste han ställa den precis här? Nej, men gud, vad tror ni han säger till den? Han försöker nog tröstas. Ja, han måste ju vara försäkrad, va? Tror du det, va? Nej, det är ju Kajsa som sköter sånt där. Nu kommer han. Lennart, jag är jävligt ledsen här. Det ordnar sig säkert med det där. Det var ju tur att det bara var bakpartiet. Och flyglarna och ja, kofången. Sån där lyktglas, det måste man väl kunna köpa. Ja. Men du, den där bakrutan, kan man klistra dem, tror jag? Du vet, Lennart, nästa vecka så kommer du att skratta åt det här. Jag är säker på att Kajsa har betalt försäkringen. Det måste hon ha gjort, ser du. Vad menar du? Har du ingen försäkring? Om han nu inte har det så går det ju på din försäkring. Ja. Du går ju på ett ut. Jag har ingen försäkring. Har du inte? Men hur i helvete skulle jag kunna hinna det? Jag har ju kommit precis från verkstad. Det är inte min bil. Jag har ju lånat den över helgen på prov. Mm, alltså, försäkring, det måste man ha. Ja, just det! Ja, men... Kan jag hjälpa att den där jävla Kajsa fick oss med den jävla... Jävla! Håll ner dig! Alltså, vad fan, hur det än blir med den där betalningen nu så måste ju bilen ut till verkstammet. Hur går den att köra, tror du, eller? Ja, still kan den ju uppenbarligen inte stå. Men jag kan köra, den kan åtminstone kryssa mellan idioterna. Om Kajsa inte behövt gå och kissa där så hade det... Vad fan, vad menar du nu? Menar att jag ska ta det med Kajsa? Är det du menar? Vad fan menar du? Det här är en väldigt otrevlig ton. Ja, jag tycker faktiskt också det. Ett leende kostar så lite. Ja. Alltså, nu gör vi så här. Nu tar ni bägge bilarna, så kör ni ut med dem till Åkersberga. Så lämnar ni Alfan på verkstaden. Och så kommer ni tillbaks hit. Och så äter vi kräftor ikväll. Och så ordnar vi med Alfan på måndag. Du, kräftorna är i bilen. Ja, men hämta hit dem då. Det är så här, att om man ska öppna bagageluckan på Alfan så gör man det med en vajer som går till framsätet och den vajern har gått av någon outgrundlig anledning. Ja, men då får du väl bryta upp bagageluckan då? Då förstöra låset som det enda som är helt på hela bilen, nej tack. Fan, du kan väl inte ha kräftor liggande i bagageluckan hela helgen? Det kommer ju stinka som en öppen grav. Lägg av, jag kan inte skada henne medvetet. Jag kan inte. Jag förstår om det känns svårt.
sånt här är ju inte lätt såklart. Vad är nu det här? Alltså, pratar vi om en död blöt plåtlåda som står på gatan? Jag gör det då. Jag gör det här. Jag gör det här själv. Ni kan titta åt ett annat håll. Nej. Sätt dig. Vad gör hon? Hon letar efter ett ställe att sätta in köttyxa. Och där hittar hon den. Åh, titta på lacken i sprickorna. Jesus, var den sitter. Akta kromet! Nej, men inte den lyktan som är hel! Där gick den. Åh! Där fick hon upp den. Och där är kräftorna, Lennart. Lennart, är över nu. Det gick bra, ser du. Hon ser fin ut. Ja, det blev inte så mycket värre än förut. Och en hel påse fina kräftor blev det, Lennart. Ja. Skulle ha haft lustgas. Ja. Lennart, är över. Du var jätteduktig. Ja. Lever hon? Åh, gud. Här måste ju vara minst 3 kilo. Oj då, oj då. Titta. Vad är det med honom? Han är helt färdig såklart. Trodde knappast skulle klara det. Jag tyckte det var jättejobbigt när Patrik kom, men det här... Oj, det är klart. Oj. Vet inte vad, när jag var liten så brukade jag alltid åka upp med min pappa och pilka strömming. Jag tror jag kan inte ha varit mer än 6 år kanske eller så. Så tog vi upp den här strömmingen så slängde han den alltid bara på golvet i båten. Men om vi fick en torsk till exempel, han tänkte bara pang så nackade han dem ju. Men strömmingarna då fick bara ligga där mitt på golvet och chippa efter andan. Så jag brukade alltid sitta och titta på dem. Jag tyckte jämt så himla synd om dem. Varför kom du att tänka på det nu? Men ni såg ut på något sätt. Från det ena till det andra, ska ni åka ut nu då? Ja, det är Bettan på ollonet. Ja, det är han. Ett ögonblick. Nej. Det bara det. Men... Ja, hallå? Ja, hej, det är jag. Nej. Nej, det är inget problem. Jag tänkte ändå sticka ut till dig, ser du. Jag kan vara där om 3/4. Nej, det kan ta lite längre tid, för det är en liten grej jag måste fixa först. Ja, ja nej, visst. Ja. Mm, ja. Hej på dig. Du också. Ja, vad Gunilla. Hur blir det med kräftorna då? Ja, nej, det är inget problem. Det är inget större problem. Det är förmodligen inget problem. Lennart! Jag ville låna bilen! Och hur ska det gå till, har du tänkt det? Ja, om vissa andra hade tänkt här så hade jag inte haft det här problemet. Ja, men vad ska du göra då? Ja, jag får väl åka ut till verkstaden och lämna tillbaks Alfan och sen så ber de skicka räkningen till Micke och sen får jag försöka få tillbaks den där Opel om de inte har sålt den redan. Ja, det finns ju ett annat sätt också. Ja, visst. Jag kan väl låta frysa ner mig och sen tina upp mig efter Gunillas död. Varför säger du inte till Gunilla som det är? Och avslöja att Kajsa skulle gå på toaletten. Ja. Ja, men det... Kom nu, Micke, kom! Det var faktiskt... Kom nu, Micke! Verkstaden stänger 6, kom nu! Och hon kunde kissa på bestämda tider så skulle vi inte... Härifrån ser den bra ut, hörru. Det är bättre det här. Herregud, det här tyckte jag... Hur mer jag ser av de där tåget? Jag tycker det är patetiskt. Vissa män borde faktiskt ha övervakare. Ja, det är ju det de har. Livstidsövervakning. Men hörru du, vad gör de om Kajsa inte har betalt försäkringen då? Jag vet ju inte hur de skulle göra, men jag vet i alla fall hur jag skulle göra. Hur då? Jag skulle ringa in en interimsförsäkring på Alfan och så skulle jag anmäla Bickes bil som stulen och sen skulle jag köra ut bägge de där bilarna till Lennarts land över helgen och gömma dem där och sen på måndag skulle jag krocka ihop de där bilarna på någon enslig skogsväg och se till så att Mickes blev totalt förstörd så att han får ut en splitter ny på försäkringen. Plus att jag som Lennart skulle sagt att jag satt i bilen när den blev krockad så att jag svimmade av och fick en svår whiplash-skada som jag då också skulle kräva ersättning för. Tänker du alltid så där kvickt? Estrang Ollonet, Bettan. Hej! Oj då. Ja då. Hej då. Mamma. Har hon fått en kakbit mellan tänderna? Nej. Jag hade glömt stickbeskrivningen på tåget och nu ville hon berätta om den. Så jag måste kila hem lite här. Jag har en sån där tröja hemma så jag kan...
repa upp den så berättar jag samtidigt hur hela... Nej! Vadå? Åh nej! Nej men min överraskning. Åh gud, nu när Lennart och Micke kanske inte kan... Nej men gud vad besviken jag blir. Jag hade köpt biljetter till en konsert till oss ikväll. Nej! Jo! I Gustav Vasakyrkan var flickkörer från hela världen och som skulle sjunga kvinnliga arbetssånger. Det är ju som man kan gråta blod. Nej, du hade tyckt att det var så kufasen också. Jag menar, jag har väl också ett liv. Men självklart. Men du och jag kan väl gå på flickkören en annan kväll då? Gud vad snöpligt det här känns, Gunnar. 5 minuter till och vi hade redan varit på väg. Tänk inte på det, för guds skull. Tänk inte på det. Stryk över och gå vidare, som Strindberg sa. Det börjar snart ett bra program här också, ska du säga. Gunnar, vad du är ädel. Ja. När jag går och lägger mig kväll ska jag försöka drömma lite om det här och fundera hur det kunde ha varit. Det är nog likadant här, ska du se. Min Gunnar. Min med på sätt och vis. Pust. Nu är den lagom tjock, tror jag. Ja. Den släpper från kanterna som snor, eller vad man ska säga. Ja. Ja, nej, jag hade ingen is. Jag tog gammal stekflott istället. Ja. Men äter man den så här som den är nu bara då, eller? Ja, nej, hon är väldigt dålig. Ja, kycklingvingar, sa hon. Ja, men det var därför hon fick dem för halva priset då. Ja, det kommer du alla ändar, eller vad man ska säga. Ja, vänta, jag ska höra. Hur mår du, gumman? Jag sa till mamma att du är en väninna. Åh, herregud, du kommer igen. Är det bajs eller kräks? Ja, men är det klumpar i liksom, eller? Sluta! Ja, du är jätteduktig. Nej, mamma, hon är jättedålig. Ja, hon är kulstöterska. Ja, men jag tror det är himla svårt att få ner sånt här om det smakar lika äckligt på nervägen som på uppvägen, eller vad man ska säga. Ja, men tack snälla lilla mamma då. Ja, men du mår bra då? Ja. Oj då. Oj då. Oj då. Oj, stackars dig, vad hemskt. Ja, nej, ja, jag måste ta med Margareta. Ja. Hej då. Puss. Ja. Puss. Ja. Puss. Ja. Puss. Puss. Gunnar, gubben, om du äter lite grann det här av det här nu så får du ägg och bacon och smörstekta bröd sen då. Ja, men du, jätteviktigt att få i dig lite av det här fettet, sa mamma, för det är det som binder. Jag skiter i din mamma! Åh, jag hör det. Men Gunnar, gubben, gubben, jag får åderbrock om jag ska stå här hela dagen, Gunnar. Titta här nu vad jag har åt dig. Gud, vad han är impulsiv, alltså. Det var det jävligaste, Fabio. Gunnar, gubben, hur lagar du till de där kycklingvingarna? Nej, men sluta nu. Låg de i någon sås eller med svamp och grädde? Eller, men det är helt klart något han har ätit i alla fall. Gunnar, gubben.
inte ett uppill av de där jävla kycklingarna nu. Åh, fy fan! Nej, ta bort den där äckliga gröten! Jag behöver lite sprit, har du ingen färdigt? Jo. Men tror du inte att sprit är lite för starkt för lilla Maggel i magen? Åh, herregud. Om de överleder de där kycklingvingarna så tål jag väl vad fan som helst. Sprit efter dem, det skulle vara som att avrunda en arkubisering med en liten dask i rumpa. Nej, men det där tror inte jag är bra, gubben. Hörru, hallå? Nej, men... Åh, herregud. Åh, herregud. Åh, herregud. Åh, herregud. Det känns faktiskt lite bättre. Åh, oh, Gud. Jag ska döda den jäveln ut. Gud? Nej, den där killen på Vivo. Han sa ju att de var okej. Ska jag tvinga honom att äta upp resten av de jävla kycklingvingarna? Nej, men Gunnar, har du sparat resterna? Köpte ju 6 kilo. Men varför då? 12 kronor kilo. Plus läkarkostnaderna då förstås. Gunnar, jag ska säga det. Jag tycker du ska gå tillbaka med resten. Säger du det? Ja, det tycker jag. Jag tycker inte du ska betala för sånt. Nej. Då känns det faktiskt lite bättre. Åh, herregud. Tror du det värsta har släppt nu? Du ska på fest ikväll. Oj. Ja. Lite färdigt, inte så dumt. Gunnar gubbe, om du bara tar lite grann av mammas medicin, ska du se att du får upp allt som är dåligt. Vad tror du jag gjorde där inne på toaletten? Tvätta händerna eller? Ja. Lite modig omsorg är väl aldrig fel. Och nu känns det bättre. Va? Det är värsta har nog släppt nu. Åh, gud vad skönt. Magsjuka är verkligen hemskt. Ja. Kom ihåg när mamma blev magsjuk på Teneriffa. Ja, du är inte helt bra alltså. Det var några små killar som sprang omkring på stranden och skulle ta upp sina beställning till paella. Ja. Kostar en slant för det är ganska mycket skaldjur och sånt där, men mamma och jag, vi vill ju vara med, vet du. De hade väl fått ihop kanske 50 personer då, så skulle de ju inte stan och handla alla ingredienser, det är ju musslor och räkor och kyckling och allt. Bara ser väl inte bättre, förstår du, än att på vägen in till stan så såg de en överkörd hund som låg i dikeskanten. Och ja, den kan ju ha legat där i solen i flera dagar, vet man ju inte. Men det är så mycket kryddor så där i paella, så de hade väl inte så mycket pengar. Och jag ska säga det att det var jättegott. Ja, och vi drack ju väldigt mycket sangria till. Kanske var det som räddade de flesta av oss då, för jag hade kanske diarré ett par, tre dagar bara. Men mamma! Hon dricker ju ingen sprit alls. Hon blev så sjuk. Vet du, Gunnar, hade inte jag varit med så hade inte jag trott att det var möjligt att få upp så mycket rutten hund på så kort tid. Det var stopp i toaletten och i badkaret och i bidén och slasken. Ja, till slut fick jag lägga henne på balkongen med en sån här liten upplåsbar barnbassäng. Men till slut blev den också full. Och det roliga var att under oss så bodde en ganska trevlig familj som hette Erlandsson som var från Gällivare. Och de skulle ha surströmmingsskiva precis den här kvällen. Han hamnade inte med en öppna burken och ur alla hål. Men gud vad kräkmagad han är. Gunnar gubben. Ja, falskt alarm, Betta. Tror inte jag har mer att kräkas upp nu. Så... Jag ville bara muntra upp dig lite grann. Inte ett ord till om mat nu, Betta, bara. Nej, visst, Gunnar gubben. Så kallar man inte för Gunnar gubben, det låter så fånigt. Så... Tycker det är sött, ja. Vi vill inte vara så generad för det. Jag är inte generad, det bara låter så fånigt. Vet du vad min väninna Karin kallar sin man då? Slickepott. Sin man? Jag är väl inte din man, eller? Det är så, kanske direkt. Trivs alldeles utmärkt som skild. Ja, nu ja. Men vänta till du blir gammal. Ska du bli värre när du blir gammal, menar du? Ja, man vill väl ha någon att åldras med. Varför det? Ska du inte kunna åldras på egen hand, menar du? Nej. Ja, men vi skulle väl vara mysigt att ha en liten fru som gick omkring där och pysslar lite. Och ropa slickepotten i tid och otid. Nej, du tack. Ja. Ska putsa din myntsamling då? Den enda myntsamling jag har är den jag har på mitt konto i Handelsbanken. Och det kontot delar inte jag med någon, vet du. Ja, ja. Ropa inte på mig då när du blir magsjuk. Nej, det ska jag inte göra, Betta. Det lovar jag. Ja. Skyll dig själv. Ja, det ska jag göra. Ja. Vi får prata mer om det här en annan dag då. När du mår lite bättre. Aj! Åh, hej Lennart. Åh, hur fan ska vi äta? Vad är det för syn? Ja, han har druckit sprit. Ja. Han åkte på matförgiftning. Fanny Branka, visst var det onödigt?
Vad är det där för något? Ja, Bettan, kan du inte ta ut det där nu? Hoppas du tycker om gråsparvar, Gunnar, för de kommer bli ditt enda sällskap på ålderns höst. Du är på pysselhumör. Jag förstår, va? Att hon aldrig ger upp, jag fattar inte. Nej, det är märkligt. Det enda som skrämmer mig vet du, är att jag skulle kunna få en hjärnblödning och bli en sån där litet kolli som hon skulle kunna gifta sig med hur som helst. Att det ska vara så populärt det här med äktenskap och kvinnor. Ja, visst är det underligt. För när de väl har blivit gifta så är det ju de som är snarast till att skilja sig. Ja, men det är först när de har förändrat sina män till ogenkännlighet och tömt dem på varje droppe testosteron. Exakt. När man sitter där i sina förkläden och sina stretchjeans, då är det... Tack för kaffet, de ser ut på nya äventyr. Ja, de borde skriva en bok. Ingen som skulle tro honom. Han kanske kunde få ett postumt erkännande i en annan tid, i en annan värld. Ja, det är en vacker tanke. Vårt behov av eskapism är verkligen oändligt. Karl-Andre, vet du vad jag sa till Gunilla? Förlåt? Förlåt, nej. Jag ringde för att berätta att jag var tvungen att åka med och jobba en vecka. Bara så att hon skulle veta om det skulle vara någonting med ungarna eller så. Ja, eller huset, eller hunden, eller katten, eller... Det är bra, men bara så att du vet, sa jag. Och jag, alltså, kan jag sitta här ensam med barnen? Jag bara, vad menar du, sa jag? Det är ju din vecka att ha ungarna. Ja, men om jag blir sjuk då, menar hon. En inkvisitorisk kvinna. Varför skulle du bli sjuk? Ah, det där var ett misstag, sa du. Där accepterade du hennes hypotes i och med att du gick med på att diskutera den. Hur ska jag kunna veta vilken sjukdom jag får? Tror du jag är synsk? Som sagt, va? Ja, men då får du väl ringa till babba eller min babba eller Bodil eller helst granne då. Ja, herregud, så det är så du menar, säger sig hon då. Så tre kvinnor ska offra sig för att du ska åka med och supa en vecka? Ja, men vad fan, säger jag då. Historien närmar sig slutet då, ja. Ja, vad fan, du är väl aldrig sjuk? Nej, hur skulle det se ut, Eva? Tror du jag kan besvära jordens alla kvinnor bara för att du får en nyck och vill resa iväg någonstans? Men varför lade du inte bara på luren? Ja, men vad fan, Gunilla, vi måste ju kunna prata. Då lade hon på luren. Vad pratar med dig sen dess? Nej. Blir det någon arbetsresa då? Jag vet inte. Men vad fan, Lennart? Ja, men jag har jobbat nätter mycket på sista tiden och fått undan det mest. Men det är väl inte det frågan igen? Ja, dessutom tycker jag inte om att resa bort det. Jag får ångest av att sitta på hotell. Men ska du jobba? Ja, jo, men till slut är det kväll och då måste man ändå lägga sig i den där sängen. Nu gjorde du väl hemma också? Ja, men då har jag mina grejer. Ungarnas leksaker i deras sängar och mina böcker. Och Gunillas böcker. Ja, jag har glömt kvar några böcker. Jag brukar bo där och stå i stan med ungarna. Så det är klart. Varför flyttar du inte ihop med Gunilla igen? Nej, jag tyckte inte att det funkar. Jag tyckte inte att jag hade något eget liv, liksom. Herregud, vet du. Ja, men det förstår du väl, att om man har bott många år tillsammans med fru och barn så blir det väldigt tyst när man bor ensam. Väldigt, väldigt tyst. Och tyst så du skulle kunna höra en knapphål falla. Jag skulle rycka till om en fluga fick stånd. Hon var väldigt tyst. Jag sa ju det. Du måste ha sett likadant när ni skilde. Ja. Borde jag, nej. Lena och jag, vi förde väl inte några särskilt intressanta samtal de sista åren. Så visserligen blev det lite tystare, men egentligen inte mycket ensamma. Men vad snackar, det är klart att det blir ensamma när man bor själv. Jo, om man inte kan föra bra samtal med sig själv, då blir det ensamma. Och det kan du förstås. Ja, faktiskt. Ja, det är för att inte du har några intellektuella krav, du är från Göteborg. Tyckte du att det där samtalet som med Gunilla som du nyss refererade nådde några större höjdpunkter? Det kan ju bli så ibland att man grälar med sin fru, det fattar du väl för fan. Ja, men vem ska du annars leva med idag? Ett marsvin eller? Vi har ju inte alltid pratat om fan vad du är hopplös. Gunilla och jag har haft väldigt fina samtal med varandra och de saknar, jag saknar dem. Ja, jag kan förstå det, men alltså, det är ju också det som är problemet. För alltså, man kan ju inte bara få en liten del av Gunilla. Om du vill ha de där bra samtalen så får du också finna dig och tugga i dig lite hacka-hackspett-dialog då. Jag vet. Är det värt det då? Jag vet inte. Ja, du blir ju inte yngre med orden, vet du. Risken för att få en hjärnblödning under ett av de där samtalen ökar ju för varje dag som går. Jag vet. Vad ska du göra åt det då? Jag vet inte. Apropå samtalskvalitet. Ja, men vad vill du jag ska säga? Sa jag att jag vet inte, sa jag. Har du aldrig funderat på att byta ut Gunilla mot en annan samtalspartner?
kvinnor som besitter talförmågan finns det oändligt i lager. Jag vet. Ja, jag vet inte. Jag har mat med mycket till. Det är det som är så bedrägligt, vet du. Tänk dig om du bodde i en lägenhet där det var 1,30 i takhöjd, vet du. Så skulle du säkert tycka att det var också ganska normalt efter några år. Du går omkring på det här viset, vet du. Vart du än kom sen så du tycker jag, väldigt vad konstigt här ser du. Hur kan folk bo så här stort egentligen? Det var väldigt vad knepigt det skulle vara. Och nej, har han blivit dålig? Nej, kom. Gunnar gubben, ska du inte pröva lite grann? Nej! Gunnar, han visar bara hur gifta bädd i Göteborg rör sig. Detta, det kan jag få en öl. Har de så små fruar där? Jösses. Hur kan de handla då? Va? Bara släpper de matkassan efter på någon liten vagn, eller? Hur är det med det, Gunnar? Finns det vagnar i Göteborg eller sker alla transporter till sjöss? Ja, men det är väl ännu värre. Nu blåser de ju bort. Ja, de kan ta det lätt där på Sveriges framsida. Det är tur att de för så bra samtal med sig själva. Avenyn då? Avenyn måste vara jättestor för en liten knytt. Ja, det har du rätt i faktiskt. Man undrar lite över din förhållandevis abnorma längd, Gunnar. Har du växt till dig sedan du kom till Stockholm? Tatt igen lite på den där förkrympta Göteborgstillvaron, va? Har du växt till dig så där överallt då, liksom, Gunnar? Vänta du, jag tar en liten knapp whisky till ölen. Ska du ha någonting, Gunnar? En sejdel ägglikör eller något? Inget att skoja om detta, jag var faktiskt jättesjuk. Vad hade du ätit? Kycklingvinga. Jobbigt. Bara förnamnet. Tror aldrig jag varit så sjuk i hela mitt liv. Gunnar gubben. Nu känns det lite bättre faktiskt. Jag tror inte du har fått upp allting. Försök lite grann. Nej, jag har ju sagt. Jag vill inte ha det där. Vad är det där för godis som mamma har rört ihop då? Äckelgröt eller vad man ska säga. Det är det som är meningen. Man ska spy av den alltså. Så ska fettet lämna liksom en liten skyddande hinna. Fettet säger du? Det är stekflott. Och salt och korngröt och smör och så är det sirap och salvia. Och torskspad. Nej men betta! Torskspad säger du? Ja, man tar en torsk. Men du, då tar man väl ingen färsk torsk? Men du är inne jävligt taskiga faktiskt. Ta färdet. När du säger det så. Nej, det tror inte jag är så bra. Snälla Bett, ta nu din svala, moderliga hand och räck med flaskan där bort. Snälla Betta. Mm. Så låter den här mannen vilja sprit. Betta, jag tror faktiskt att det där är susen. Ja, in i dimman bara. Det passar väl det utmärkt att bara sitta där och ropa på upppasserskor hela dagen. Bitterhet, ditt namn där kvinna. Kvinnor blir inte bittra för vi lever ut våra känslor. Ja, som sen slutförvaras långt in i männen som utbränd kärnbränsle. Teknik. Teknik och teknik, aldrig är det. Ja, då försöker du ens. Ja, för att det måste gå att tala med varandra. Om det var meningen att män och kvinnor skulle mötas så där lätt, vet du, så skulle inte samlaget vara så mycket nötande fram och tillbaka. In en gång för alla bara och sen blir man kvar där inne. Sex. Sex och sex och sex och sex. Aldrig är det annat. Jag vet inte vad som gör mig bäst bedrövad egentligen. Att det aldrig går att bötas eller att en göteborgare ska få rätt. Göteborgare? Ja då? Ja, men vi är ju här, Betta. Ja, vi har inte försvunnit. Jag är ganska likt med en annars och bara försvinna, tycker jag. Var det mycket med sig? Ja, du ser. Jag vet inte. Nej, man vet inte. Man vet inte så noga. Har han tappat biljetten? Har han tappat telefonnumret? Har han blivit sjuk? Har han hittat någon annan? Har han halkat slagits i badkaret? Man vet inte. Men allt lånar SUP-biljetterna. Jaha, vad ska ni? Ni ska bort. Ni ska på fest förstås. Nöjen. Ja, vi ska faktiskt på en middag vi killar. Ja. Vi ska på en middag på Riddarhuset. Jaha, jag har aldrig varit bjuden på. Ja, man blir inte bjuden, man anmäler sig. Det är en fest efter Älvsjömässan som avslutas idag. Ja, mässa. Är det motormässa kanske? Bilmässa eller skruv- och spikmässa? Nej, det är faktiskt en modemässa. En modemässa? Japp. Ser bara man lyssnar. Ja. Vilka kommer dit då? Ja, det är väl sådana som håller på med den här mässan och lite reklamfolk och sånt där. Det är väl därför Bicke bjuden skulle jag bli. Kommer modellerna vara där också då, eller? Ja. Va? En massa fotomodeller? Ja. Det blir inget roligt för dig. Inte? Nej. En massa såna där bara går runt. Det blir inget roligt för dig. Tror du inte det? Nej.
Men Gunnar, så, du kan ju inte prata, det kommer vara så tråkigt. Men jag då? Ja, du ja. Du kan väl ha så kul, en gärna läckigom. Åkersberga stor i vredpå. Man tager en 20-åring, klär av henne vakant. Gunnar, du kommer få så himla tråkigt, jag ska ta det och du kommer somna. Men kommer han göra det ensam? Det är det som är frågan. Gunnar, ja, du får inte. Jag förbjuder dig. En sval liten hand som går krypande. En pysslande liten tvillingsjäl som trippar omkring där hemma och planterar en pelagonia här. Syr i en liten knapp där. För han skulle en fotomodell sy i en knapp. De kan inte ens klä på sig själva, Gunnar. Micke! Har du biljetterna? Ja, visst. Tjena, Bettan. Jag tar en öl, va? Ja, ingen jävla Kajsa då? Nej, jag har inte hunnit prata med henne idag. Nej, varför det då? Jag har inte hunnit. Nej, då vet hon inte vart ni ska ikväll heller då. Ja, vi ska käka middag, hur så? Jag ringer inte mycket. Bättre vet allt. Ja, vad har hon med det att göra? Hon är lite orolig. Ja, hon är rädd att Gunnar inte ska komma hem och det. Men gud, vid himmelens dagar, vad ni är uppblåsta. Tror ni att jag bryr mig en enda sekund? Va? Tre gamla gubbar ska ut och dregla över några patetiska modeller. Jag kan inte känna annat än medlidande faktiskt. Men då så. Ja, bra. Ja, nej, sitt på där bara. För är det enstaviga samtal med de där målade skeletten. Jag tycker verkligen patetiskt, alltså patetiskt. Och i era noll dog du, Micke, med din mage. Bettan, hur gammal är du? Jag? Ja. Hur så? Jag ska säga dig en sak, lilla Bettan. Att du är gammal nog att ha leopardbyxor nu. Nu gick det lite väl långt, va? Ja, vad fan, Lennart. Sånt där smälter hon inte i första taget. Oj. Det kan vara sista kvällen vi är här nu. Så sprids det till andra barer, vet. Till slut är vi tvungna att gå på lorry ut i Sundbyberg. Hon pikar ju mig för min mage. Ja, men du får ju se det från den positiva sidan. Kunde ju valt en annan del av ditt utseende. Ja. Man besvarar inte förolämpning. Men bazooka, Micke, det gör man. Att säga till en kvinna att hon har kvalificerat sig för leopardbyxor, vet du, det är ju som att runka av påven med asbetshandsk. Det är inte så trevligt det, va? Men är det så illa? Ja. Kajsa skulle ha skrattat åt dig. Micke, ljug gärna för oss, men ljug inte för dig själv. Ska jag be att de kommer med då? Jag har en extra biljett, du förstår. Lasse på jobbet, han kunde inte gå. Nej, men jag tror inte vi klarar oss undan med bilden. Alltså. Du får se på det som ett offer till Gud. Gunnar. Förlåt, otroligt att jag inte förstår hur jobbigt det här är. Vad fan ska jag behöva lida för att han inte kan vistas i möblerade lokaler? Men Bettan kommer tycka det är skittråkigt. Hon går säkert vid 11 redan. Eller 1. Jag tror inte ni behöver dela taxi hem i alla fall. Det tror jag inte. Nej. Gå och snacka med henne nu. Stick iväg. Du tror inte det är bättre att vi går alla tre? Alltså inte för att det gör mig någonting att gå själv. Men jag tycker kvinnor har ju en tendens liksom att... Snyggt. Fräckt. Ah, byxorna med det. Tack. Ska bara ringa lite till Kajsa. Nej. Hon är barnmorska, va? Det var en sak som mamma och jag undrade över. Nej, men vänta här nu. Vänta här nu. Ska vi se här. 5, 3, 1. Bettan, om du vill komma med på middagen så har ni extra biljett här åt dig. Och sen vill jag bara säga det att när jag talade nedsättande om leopardbyxor så menar jag alltså den blanka sortens leopardbyxor. Det är patetiskt. Det här däremot, det är snyggt. Det är sexigt, Gunnar. Det... Va? Bettas byxor, visst är de sexiga? Det är en liten läckerbit vi har där, Gunnar, va? Gunnar! Du ser fantastisk ut, Betta. Wow. Tycker du? Tack. Nu kom jag på vad det var. Jag skulle fråga om lustgas var det. Om man mår jättedåligt så tar man lite lustgas så mår man jättebra. Jag följer hemskt gärna med på den där middagen. Kul. Ja, vad bra.
Mår lite illa. Va? Jo, han har festat på sådana här kycklingvingar. Usch, låg de i sås. Ja, men sluta. Hörrni, ska vi inte ha en liten drink innan vi går? Jo! Gärna. Jag bjuder. Ja, ska jag försöka. Ja, vad ska vi ha då? Maraschino hit. Jag vill ha sådana här gräshoppor. Vänta, ni vet inte hur man gör dem. Maraschino hit är maraschino likör, pudersocker, varm mjölk och en äggula. Ja, gräshoppor är lika delar crème de bent och kakao, likör och tjock grädde. Okej. Okay. Vad roligt det ska bli med riktiga drinkar. Jag ska ha en Blue Angel. Och det är blå curaçao och så är det sån här parfait d'amour, konjak och så lite grädde. Det vill du också ha, va, Gunnar? Nej, det ska jag ha. Va? Det är färdigt. Gud, vad du tråkig. Hur mycket varm mjölk ska det vara? En dryg deciliter. Du, Betta, kan inte jag få min färdigt? För jag kan inte titta på det där. Mår du illa? Ni tror fan att jag mår illa. Det dräller upp en illa jävla konfektfabrik i mitt farbror. Du hade ätit kycklingvingar, sa du? Börja inte nu, du också. Nej. Alltså, men det var en sak, du förstår. Jag råkade kasta ett öga på menyn för ikväll. Och ja. Det är faktiskt precis det vi får. Det blir kycklingvingar. Oh, nej, låg det i sås? Ja, jag tror att det var någon sås. Var det sån där söt, fet och klimpig sås? Ja, men sluta nu! Det vet jag inte riktigt, men till efterrätt var det i alla fall massarintårta med kolasås och sån där jag botten av sockerdeg. Jag tror inte han har fått upp alltihopa. Har han varit så där hela kvällen? Ja, förutom en stund har han hållit på att hacka på mig, då mådde han lite bättre. Ja, men det där går ju inte, alltså. Jag vill inte sitta bredvid honom. Jag tror att kön till just den platsen blir särskilt lång. Gunnar, gubben, nu kommer jag med mammas medicin. Smaskelig smask. Smaskelig smask, Gunnar. Men ge dig till den där fotomodellen, alltså bandningsmedel. Betta, jag tror inte att det där är någon idé, så. Men ska vi lämna honom här alldeles ensam? Ja, visst. Det är bara magsjuka. Ja, men det är jobbigt, men det går ju över. Gunnar, gubben. Ja, vi går nu. Ja, bra. Du, medicinen står precis här utanför på disken om du vill. Ja, jag måste ha. Gunnar, du. Jag kan ta med mig en påse med kycklingvingar till dig. Gunnar, jag ställer min drink här nu på disken om du blir sugen sen. Det är lite extra äggula i den också. Här. Ah. Nej, men gud, är det manliga modeller? Titta! Va? Hugo Boss, Gant. Nej, vad roligt! Vi får verkligen hålla ihop. Ni får nog hålla i mig ikväll. Men jag tror jag måste sticka hem ganska tidigt faktiskt. Kom, titta. Ja, du kan åka nej, med mig titta. Faktiskt. Chippendales uppleder, hörrni. Chippendales! Ja visst, och därför är det viktigt att vi gör allting i rätt ordning. Kyckling marengo alltså. En nötkyckling, fyra kokta ägg, sardellfilé och ta med spadet också. Och smör naturligtvis. Mycket smör. Vi börjar med kyckling. Smält smöret och knepigt det här blev nu då, eller vad man ska säga. Men vad sjutton, hur ska man klara detta alldeles ensam då?
Gunnar. Gunnar, kan vi titta på det här? Ja, men jag är inte så bra på korsord. Men du, jag bildar enhet här. Jag får inte ut det. Men vad har du skrivit där? Äktenskap? Ja, jag försökte med giftermålen också. Men... Giftermålen, det är ju en bokstav för mycket. Ja, visst är det dumt. Alltså, du tror inte det ska vara fusionen där? Men då går ju inte det här ut. Och så i kölvattnet, tärnan. Hur fick du fram det? Ja, brudtärnan alltså. Ja, det ska nog vara delfin där så får du ut ämnet i fusionen där. Nej, men då går inte det här ut heller då. Det saknar den ensamme. Ja. Har du skrivit det? Gyllenboja. Sällskapet ska det vara där, för det är bestämd form. Ja, men om man en gyllene ring är det väl bestämt? Jo, visst. Ja, men vadå sällskapet? Det går inte brudbukett ut heller då, vilket dumt korsord. De vill man kasta. Ja. Ja, men brudbukett är ju singularis. Soppåsarna ska det ju vara där. Men gud, vilket tråkigt kors. Det är inget roligt med sådana ord. Soppåsarna är äckligt. Vad har du skrivit där? Ja, ibland får man skriva jätteplyttigt, så man inte platsar. Ungmö, kyss och vitdrottning. Vitdrottning? Mm. Ja, om man står brud så är det man som en drottning i vitt. Men det är ju två ord. Vitdrottning är väl inte två ord? Vitdrottning. Strålar ut överallt. Ja, men herregud, om man står på kyrktrappan i sin brudklänning så strålar man som en vitdrottning. Det är väl inte så konstigt. Du tänker så krångligt. Jag tror att det är mycket enklare, vet du. Alltså, strålar ut överallt. Det är förmodligen kärnkraftverk. Och då är ju mammagråt och bamsekram fel där också. Jävla skitkorsord. Ja, vad är det för romantiskt med det? Kärnkraftverk? Jag har inte tänkt att det ska vara romantiskt. Det är väl mer som en tidsfördriv, lite hjärngymnastik. Gud, det som retar mig att jag var så nära att det var bara ett par små bokstäver kvar. Förargligt förstås. Brukade ni läsa korsord? Vilka då? Ja, du och Lena när ni var gifta. Nej, det var väl ingen viss med det. Vi tänkte så olika. Vet. Det mesta vi gjorde var av praktisk natur. Som vad då? Vi promenerade bra ihop. Hur kan man göra sånt bra ihop? Hon gick lagom fort och så pratade hon inte. Skulle det vara den perfekta kvinnan nu? Nej, men så skilde vi oss också. Men det var faktiskt något jag tyckte om. Jag tänkte bra med henne. Vet. Mm. Det där med att kunna vara tysta tillsammans, det är ingen dum egenskap, det är inte. Tycker du det? Jag kommer att minnas det här ögonblicket som något stort. Herregud, det händer ju ingenting om man är tyst. Vad skulle hända då med? Ja, herregud, något kul eller något spännande eller något romantiskt eller något mysigt. Det är inget kul att träffa folk om man inte får prata. Bästa sakerna i livet är tysta och gratis. Som vad då? Fiska. Läs en bok. Titta på tv. Och titta på tv är väl inte gratis? Här är du. Ja, har du ingen tv hemma då? Nej. Ja, men här sitter du väl inte jämt, Gunnar? Ja, men jag tittar väl inte på tv jämt här? Ja, men vad gör du hemma då? Ja, vila mig. Nej, men gud, vad tråkigt. Karar är verkligen... Det måste väl hända någonting? Vi hittar väl på saker vi också. Ikväll till exempel så ska vi på vinprovning. Ja, men det är väl varken tyst eller gratis. Lite surplande kan man väl stå ut med. Gratis är det faktiskt, för det är nämligen på Lennars jobb. De har massa vin över sen julfirandet där, så... Jag behöver inte lägga ut en spänn. Fast vi skulle ha med oss en flaska också. Nej, inte alls. Alltså det är för den här flaskan. Den har jag nämligen fått gratis. Hur då? Kvarterskrogen bredvid mig hemma. Vet du? De har haft den här i fönstret i 3 år. Etiketten har blivit alldeles solblekt. De tänkte slänga den. Vet du? Men ja, 3 år i fönstret, det är ju rena etikan. Vet du? Nej, men Gunnar, den här kan du inte ta med och dricka. Ja? Jo, visst. Jag behöver inte dricka, vet du, för att vitsen är att man lämnar in flaskan utan etikett. Och sen så sätter de nummerlappar på alla flaskorna.
Och eftersom jag vet vilken flaska jag har lämnat in så behöver jag ju inte dricka den. Men det är ju de andra som ska dricka och gissa. Men Gunnar, du kan väl inte bjuda dem på ättika? Varför inte det? Skulle ju mycket väl kunna köpa den på systemet, vet du. Men det kan ju de ju aldrig kolla. Vin finns det ju så det räcker ändå. Gunnar? Mm. Vad var den dyraste present du någonsin köpte till din fru? Det vet jag precis. Det var en Volkswagen Golf, splitter ny, för 140 800 kronor. Va? Men jösses, vad flott. Mm. Gjorde du verkligen det? Ja, visst. Lena hade ju visserligen inget körkort, men jag ville ha en ny bil den gången. Vill jag verkligen. Gunnar! Ja, precis så sa Lena också. Gunnar, sa hon. Och sen så skilde vi oss. Jävla Kajsa! Vad har hon gjort nu då? Får en whisky, Betta? Alltså, hur är det överhuvudtaget möjligt för en mänsklig hjärna att producera något så satans sjukt och förnedrande? Har hon träffat en annan? Nej, hon har köpt en jättedyr klänning, eller? Kajsa, det lilla lyckohjulet. Hon tycker att vi gör för lite saker tillsammans. Jaha, min lilla gossekanin, vad har du i åtanke nu då, undrar jag? Jo, förstår du, jag såg en annons i tidningen att det ska börja en massa kurser på ABF-huset nästa månad. Ja, sa jag. Visst, du tänker kanske att vi ska gå och lära oss att laga lite koreansk mat eller knyta fiskeflugor. Nej. Sprudla den här kramgoa blomsträngen. Nej. Jag tänkte att vi skulle ha så roligt tillsammans, du och jag. Vi ska gå på jitterbugkurs. Du skojar naturligtvis. Nej. Från början så trodde jag också det. Jag skrattade från magen till och med, tack. Men så råkade jag kasta en blick på det här lilla skärmtrålet. Vet ögonen, de var som huggna i fruset armeringsjärn. Ja, men för fan, sa jag. Ja, det kommer att göra dig gott. Det kommer att göra dig gott att få röra på dig. Titta vad tjock du har blivit. Du sitter alldeles för mycket still. Ja, det är klart att jag sitter still. Jag jobbar ju för helvete på kontor. Vad vill jag ska göra? Ska jag springa runt med skrivbordet på huvudet? Välfunnet. Ja, tack du, men det var pärle för svin, det kan jag försäkra dig. Det är redan bestämt. Jag har anmält oss. Du kommer tycka det är så roligt när vi väl börjar. Förresten kommer Harry och Anna med också. Anna? Är det inte hon som pratar hela tiden? Jo. Herregud, stackars fan. Ja. Men herregud, hörni, det här låter ju jättekul tycker jag. Jitterbug, det är så mycket samspel. Så. Gladiatorspel snarare. Förstår du väl bättre att en man som har suttit på kontor hela dagen inte har lust att kasta sig ut i några jitterbugskonster på kvällarna. Då vill man ju slappna av. Exakt. Ja. Ja, men vadå, kan du väl göra sen? Det där tog det bara på ett par timmar. Tre. Ja, det gör väl ingenting. Och tänk vad pigg du kommer bli. Ja, men allt det här, det är inte det som är det värsta. Alltså, den här kursen, det... Kan man ta en till fast vi ska på vinprovning? Absolut, det här är ju en nödsituation. Ja. Varför tror Karin att allting blir bättre om man bara dricker sprit? Ja, men vänta, du kommer förstå. Alltså den här kursen, man, den ska avslutas med en uppvisning. För vilka då? Jag kommer gärna. Jag har inte hunnit tänka på det nu. Jag tar ett helvete i taget. Alltså, men den här uppvisningen, då måste vi ha... Nej. Nej, det är inte möjligt. Ska alla ha det? Ja. Åh, herre jävlar! Nej, men herregud, det är omöjligt. Du måste vägra det. Vadå? Vad är det som är så hemskt? Nej, jag kan inte säga. Du får säga. Du förstår, Betta. På den här uppvisningen så måste alla ha tidstypiska kostymer. Ge dem en till, Betta. Jag betalar. Men vadå? Ska du ha en sån där jättestor rutetönt kavaj och en hatt som är dasslock? Men du vrid inte om kniven! Ja men gud, det låter väl jättekul tycker jag! Jag vill verkligen gå på den uppvisningen, spännande ju! Rätt! Faktiskt vet du, jag tyckte att livet hade lättat lite. Nissa har blivit så pass stor, jobbet att trilla på plats liksom. Jag tänkte det här med vinprovningen, det kunde man kanske fortsätta med sen i livet på så... Alltihopa, bara ett slag. Ja. Jag tar en också, Betta. Ja. Micke, alltså, om det finns någonting jag kan göra, vet du, jag vet att det låter futtigt, men... Tack. Men herregud, vad Karan är verkligen det tråkigaste som finns, tror jag. Det är väl jättekul att dansa jitterbug med sin fru på kvällarna. I tönt kavaj. När alla tittar. Ja, men vad spelar det för roll? Ni pratar ju som ni gick i första klass. Första klassens förnedring, det var det. Men vad ska du göra på kvällarna då? Ligga hopringlad som en liten snok i soffan och dricka whisky, eller? Du,
Du väntar lite nu här. Vad skulle hända om du... Säg, jag gör precis vad som helst. Vad skulle hända om du vrickar foten? Men Gunnar... Gunnar, du är ett geni. Ja. Men hur skulle det gå till? Ja, här vet jag. Om du sätter in din lilla fot här, så håller jag emot här allt jag kan. Och så kastar du dig baklänges. Men Gunnar! Menar du att jag skadar mig medvetet? Jag håller emot här, vet du. Du vet, ligament och ledband, alltså då kommer du slita så här så man drar isär en smällkaramell, vet du. Men Gunnar! Nej, det vet jag inte. Hon kommer ju bara anmäla oss nästa termin i så fall. Då är en fot till ju. Nej! Men Gunnar! Skit i det då, här försöker man hjälpa till. Hej! Tjena! Oh. Vad är det med dig? Jag kan inte bestämma om du ska gå eller inte. Jag försökte hjälpa Lennart att slita sönder ledbanden på honom, men det hade man ju ingen för. Är det inte en lustig familj så sägt? Ja, nej, vet du, de är inte kloka någon av dem. Här har Kajsa ordnat en jitterbugskurs till henne och Micke och med riktiga kostym och allting. Och så urkul tycker jag, och så gör han allt han kan för att slippa. Ja, men det är ju det han inte gör ju. Är det sant? Ja, tyvärr. Ska du ha sådana här jättehattar? Och tönt kavaj? Ja, det finns ju ett sätt att slippa med det då. Det är bäst jag hört på länge. Det måste man ju få se. Ja, det är roligt att du tar det så. Det är verkligen humoristiskt. Det värmer du. Men gud vad barnsliga ni är. Bryr inte om dem, Micke. Jag tror du kommer säkert hitta en jättefin kostym, ska du se. Ja, det har jag redan gjort. Den ligger ute i bilen. Och du har bilen parkerad utanför. Mm. Men sticka och vänta. Vi måste få se. Ja, absolut. Ja. Vi får titta på. Ni lovar att inte skratta. Nej, vi skrattar. Ja, vad fan. Jag kan lika gärna vända mig med snedring. Det är en jävligt gul kavaj alltså. Bara så att ni vet. Ja, det blir fint att tänka på detta under långa mörka vinterkvällar. Det är ingen små kamera. Men gud vad taskiga ni är. Jag tycker Micke är jättemodig. Modig? Så fort man skulle göra minsta lilla skråma på fotobanan. Så... Vad är det där för bil? Ja, vad hette den då, Gunnar? Ja, herregud. Ska man väl inte berätta det? Då är det ingen spännande att prova. Vadå? Är du så säker på vin? Det trodde jag inte. Hur menar du det? Ja, det här är ju inte bara en vanlig vinprovning. Det är en tävling också. Jag trodde bara inte att du kunde så mycket om vin så att du trodde att du hade en chans. Du vet, några av de där killarna på kontoret, de är verkligen vassa. Första pris, det är 3 lådor Lafitte. Vilket lustigt namn. 3 lådor? Ja, visst. Du, vet du vilka viner det kommer att bjudas på från kontoret med det här? Ja, det är jag som köpte in allting till julfest. Och det är bara vi gäster som kommer att ha med oss vin. Och vart vill du komma? Inte till himlen i alla fall. Men du, om du och jag, Micke, slår oss ihop, vet du, så är vi de enda som vet alla vinsorterna som kommer ingå i provningen. Gunnar! Vet, vi kommer att ha ett enormt försprång även gentemot de här vassa killarna, vet du. Och jag har ett litet S här i rockar, men mot herrar experterna, vet du. Så du menar alltså att vi som tack för att ni får gå på den här gratisfesten... Ja, en skulle man ha med själv. ...ska nedlåta oss till fusk och rävspel i denna ädla tävling? Nej. Men du vet vad fan, hur en låda Lafitte var. Ja, men vet du vad det är, Gunnar? Nej, men det låter ju dyrt. Vad tar mig fan, det lumpnaste lägsta jag har hört i hela mitt liv. Ja, det tycker faktiskt jag också. Först ska du bjuda folk på ättika. Och sen ska du lura till det priset med märkta viner. Vänta här nu, ättika var ättika? Ja, det är ingen, du ska väl inte prata vin med en kvinna? Ja, får jag titta på din flaska här? Men är det en morit? Ge hit min flaska. Somliga straffa Gud med samma, du. Ja, de andra kommer i tur och ordning, Betta. Det här är ju bara gammalt jävla grov. Vad gör du för någonting? Det är ju årgångsvin ju. Måste ju dekantera. Titta, nu har du rört runt allt grumset. Det går ju inte att dricka den ikväll. Nej. Betta, då får jag köpa en flaska av dig då. Ta något som är riktigt bra, hör du. Eller du kanske får något mer rustikt. Kanske, vilket är det billigaste du har? Vad har du fått tag på den där flaskan? Det är en specialaffär. Han fick det på sin kvarterskrog. De skulle ha stått i fönstret i 3 år och så skulle de precis slänga det. Du gör så stor sak om det. Vad gjorde du när din fru låg och sov? Länsar du hennes handväska då, eller va? Och dina stackars barn, de vågar väl aldrig ta hem lekkamraterna? Förmodligen inte. Jag kan se det framför mig. De här små stackarna ska ju gå hem efter att ha lekt i ditt hus med sina egna leksaker och medhavda saft och bullar. Vad är min jacka?
Det är någon som har tagit mina skor. Gunnar, du är vämjelig. Om vi börjar med det där med saft och bulla. Jag vill inte höra på det. Berätta, kan jag få en väldigt stark öl? Jag förstår det. Jag sa till honom jag också. Tror du han lyssnar? Nej, vet du vad han sa till sin fru? Men hörni, då gör jag så här att jag hämtar en ny flaska. Okej? Okay? Om ni går i förväg så säger ni bara koden till Bettan där. Vi ses om en liten stund då. Hon hade inget körkort utan han skulle ha bilen helt själv. Det är som man kan dåna. Det är så låg nivå som att du bara ska svibba. Jag tyckte det var lustigt det här draget hos Gunnar ibland, men det här det går över alla gränser alltså. Men vet du, jag tror så här att om jag bara kunde få lite tid med Gunnar så tror jag att jag skulle kunna göra om honom. All förändring måste vara till det bättre. Mm. Eller, då är jag. Ja, så det här, hatt också med den börjar ta på. Ta på den? Ja, varför ska jag inte ta på den? Gör det. På ja, en liten stund då. Micke, om du rör dig in i den där, syns du utanpå då? Lennart. Det är faktiskt fräsigt. Fräsigt? Ja, eller vad man ska säga. När jag var liten, då var jag hos mina morföräldrar på landet. De hade bordgård. Och sen en sommar så hade de fått en massa kattungar. Så de inte kunde ta hand om det. Då skulle min morfar, han skulle dränka dem. Och de var tvungna att stoppa dem i en säck. Och då hade han en stor gul postsäck. Och den säcken, den är, ja, inte färgen alltså, för den är mycket gulare. Men snittet, eller vad man ska säga, det är... Och hatten. Hatten, jag vet inte, pratat om hatten, va? Ska du börja, Betta? Väldigt speciell. Ja, du har blick för sånt här, för det är det verkligen. Det är absolut speciell, Micke. Är du säker på att du har satt på det där? Nej, men titta, nu fick jag en bild från kyrkan. Vet, de har så, tavlor i taket på kyrkan. Ja. De liksom målar tavlorna direkt på taket, eller vad man ska säga. Så såg jag en som hade målat en sån där tavla av Jesus med sin gloria. Precis så ser det ut, fast som han var lite framåtböjd. Ja, men det är ju faktiskt sant, Micke. Precis så ser det ut. Det ser ut som en framåtböjd Jesus som dansar jitterbugg i en gul postsäck. Jag visste det. Men Micke, vi kan väl vara kul att klä ut sig sådär och du kan låtsas att du är någon annan. Vet du, en gång när jag gick på maskerad, då klädde jag ut mig till en analfabet. Så jag sån här med de där hattarna. Jag tror att det handlar mycket om att vänja sig, Micke. Om jag var du skulle jag gå till jobbet i den där så att du vande dig liksom. Hur länge har den där kursen på, sa du? 12 veckor. Ja, det är faktiskt inte mer än man får för en lindrig rattfylla. Men du kanske kan väl vara lite glad när du tänker på hur kul Kajsa kommer få i alla fall. Varför kan inte Kajsa tänka på mig för en gångs skull? Ja, det är lite konstigt faktiskt. Ja. Det är som att hon inte riktigt respekterar dig, Micke. Det är som att hon har lite svårt att se upp till dig som mannen i huset. Ska du tala om mannen i huset? Ja, du. Och jag kan ge dig ett exempel som kommer få dig att rådna in i ditt gula flerfamiljshus. Gunilla ringde mig från Åkersberga och sa, nu ska du komma ut hit till Åkersberga. Nej, sa jag, det går inte. För idag ska vi ha vinprovning på kontoret. Ja, men korten då? Vilka kort? Korten till faste Kristin. Ja, hon har en massa släktingar i Frankrike. Och jag har lovat dem att jag ska skicka ett foto på oss allihopa. Ja, men då får väl du ta dig in hit till stan, va? Då får du väl masa in hit. Så går vi till en fotograf och det finns en alldeles här i närheten. För jag har inte tid att ränna fram och tillbaka till Åkersberga hela tiden. Punkt, slut, pang på mig nu. Gick det till så? I princip. Och nu är hon här, strax. Stackars Gunilla. Vadå då? Ja, men herregud, ska hon ta sig in där från Åkersberga då? Alldeles ensam med ungar och alltihop och en stor, tung bil. Den har ju ratt. Ja, men... Gud, kan ju få en bensinstopp. Eller det blir krångel med batteriet eller någonting, så kommer det någon vidre kar då, lockar upp henne för förr i skogsbacken, så plopp, färdigt. Varför skulle du vimla av vidriga karar på motorvägen ut från Åkersberga? Vimla vill ha vidriga karar överallt, läser man om varenda dag. Gör man? Ja, det gör man. Vi kvinnor vill läsa dubbelt så mycket som ni män. Ja, vad ska ni göra när ni bara begriper hälften? Hej, mamma! Ja. Nej, du, jag är ju fast här på ollonet, ja, till 11 i alla fall, ja. Oj då, oj då, oj då, oj då. Vad är Gunnar?
talat om kräkmedlet. Vet vad han föreslog? Va? Att vi skulle berätta vad vi har köpt för viner så vi kunde fuska på vintävlingen. Nej, ja, men han är för mycket. Hej, hej. Förlåt att det tog lite tid. Det var inte meningen. Hörrni, jag är hemskt ledsen. Det var inte min mening att verka så där gnidig och småsnål. Och så. Nu har jag skaffat en ny flaska här. Hörrni. Detta är en Montekillo. Det är i princip det finaste vinet. Helrött. Sen har jag två presenter här. En till dig, Micke. Varsågod. Tack. En till dig, Lennart. Varsågod. Tack, Gulla. Nu blir jag glad faktiskt. Ja. Var är Betta? När hon är i köket, hon pratar telefon. Och om presenterna kan jag bara säga att jag är lite osäker på storlekarna. Så var lite, det var lite utplockat också. Men ni har ju barn så att... Tack. Ja, färgerna är väldigt fina tycker jag. Det var en väldigt bra kvalitet. Den där kanske är lite trång till dig över axlarna, men ja, det är svårt att säga nu när du har kavaj på det där också. Men det kanske är fräsigt till din son. Fräsig, det är tydligen ett ord som jag får lära mig att leva med. Kavajen är ju verkligen udda. Fast på ett kul sätt. Inte sådär komiskt kul, utan... Jesus kul har jag fått veta. Jo, man kanske ska vara lite frälst, ja. Gunnar, var har du fått tag på de här tröjorna? På tröjorna? Ja. Var? Ja. Vad heter det nu? Det var en sån där second hand affär. Det är ju inne nu. Det låg här nere vid... Myrorna. Just det. Myrorna. Tack Gunnar. Tack så mycket. Hörrni, vad är Bettan nu då? Bettan, kom nu. Jultomten är här. Jultomten? Vad är det? Gunilla. Va? Vad ska jag träffa Gunilla nu? Nej, de skulle bara ta sina familjeporträtt. Familjeporträtt? Ja, Gunilla, de har släkt i Frankrike. Hur tar man ett familjeporträtt av en skild familj? Men, hologram kanske? De tar det i en fotostudio här bredvid. Men att han går med på det! Varför tar de inte skickar de inte ett kort på henne och ungarna och ett kort på honom och ungarna? Det blir dubbelt så tungt brev. De kan bli jättefina såna där studiefoton. Min väninna Karin, hon tog ett sånt där på sig henne då när hon skulle gifta sig och sin man då. Och så gick de in i en sån här fotostudio med fotograf och allting, så satte han på sig en sån här kaptensuniform då. Ja, hennes man då, inte fotografen. Och så hängde de upp en sån här stor tygskynke liksom, var precis som ett slott. Och så på bilden då så låtsas de att han har precis gett henne en vit minkpäls som hon håller på att packa upp då. Och så sitter hon och ser så lycklig ut och så kyssar han henne på kinden. Det är ju obetalbart. Ja, nej, men det var väldigt dyrt. Är inte de skilda? Jo. Men den där tavlan är ju kvar då med guldram. Vet du, när jag är hemma hos Karin ibland, om vi sitter och dricker vin och sådär, då sitter vi framför och tittar på den där tavlan sådär. Kommer tårarna bara. Gråter hon också? Nej, men jag. Gud, det är så vackert. Det är så vackert och ser precis som i verkligheten. Vems verklighet? Ja, kan man fråga sig. Nej, men vad är det här då? Där är en liten present till dig, Betta. Men Gunnar, har du köpt en present till mig? Mm. Det är från Myronus. Gunnar! Men... Vad tycker du, Betta? Men gud, vad vacker! Vad är det för någonting? Det är en stövelknäckt. Du vet, så att du ska slippa böja den innan du tar av dig stövlar och skor och sånt där. Du vet att du sätter in foten där uppe så där och så den andra foten där, och så knycker du till bara så. Nej men gud, vad praktiskt. Ja. Och vad vacker. Ja, tycker det var kul. Gun. Ja. Jag måste säga att när det gäller presenter till kvinnor, Gunnar, då är du oöverträffad. Du vet, det är först nu som jag förstår det här beundrande uttrycket för manlighet. Han dog med stövlarna på. Jag menar, det syftar naturligtvis på någon altruistisk man som då redan har givit bort sin stövelknäkt, inte sant? Gud. Gunnar, tack. Jag tycker den är jättefin. Ja. Vet du, jag tror faktiskt att jag tar och ställer den här. Som alltså... Ja, men det där är ju en idealisk placering av en stövelknäkt, detta. Jag menar, allt en stövelklädd nu behöver göra, det är ju bara sätta händerna på bardisken, gå upp i handstans och så kasta benen bakåt och vips! Ja. Jag är väldigt glad att mina små presenter väcker så mycket munterhet, men om vi nu ska gå på den där vinprovningen så kanske det kan räcka nu, eller? Gunilla! Fan! Fan också!
foten, va? Och stack iväg och blev skitsur och bara stack tillbaka till Åkersberga, va? Och med mina kläder, alltihop, mina grejer. Det var Gunilla, hon tyckte att det skulle vara ett riktigt svenskt foto eftersom det skickas till Frankrike. Aha! Ja, ja. Nu förstår jag. Det är alltså så ni ser ut i Åkersberga. Ja, just det. Du, det är lustigt, du förstår. Jag har faktiskt varit där ute en hel del. Jag har aldrig tänkt på det riktigt. Den där hatten. Hatten! Vi har ju inte talat om hatten. Mm. Vad ska vi säga om hatten, hörru? Det är inte så mycket Jesus. Nej. Det är lite mer pepparkaksgubbe, liksom. Ja, det är skitsur för att de skulle behöva åka in ända hit från Åkersberg. Jag bara brände iväg och mina kläder är kvar i bilen. Men du kan väl gå så där. Det där är ju en sån där vinprovakostym, ja, tycker jag. Ja, det är väl det. Och hem och byta om, Lennart. Mina nycklar är i min kavaj som är kvar i bilen. Ja, vad ska vi göra då där? Ja, jag får väl försöka få tag på någon låsped eller någonting. Det här kommer ta ett par timmar. Alltså, jag går hem nu. Jag har gjort det här förut. Jag hänger med dig så kan jag lämna av mina grejer hemma hos dig. Ja, ja. Jag låter min bil stå. Vi tar en taxi då. Ja, för fan. Det är flera hundra meter. Ja, hur ser det ut? Ja, du tror jag det är fritt. Du ser kvar. Ja. Vi ringer sen, förmodligen. På något sätt. Vi hörs, tror jag. Enkelspåriga människor. Ja. Jag vet inte, Gunnar. Mm. Nu har ju du och jag hela kvällen för oss själva här då. Titta här. Det här fattar inte jag. Så står det så här. Efterlängtad premiär. Är det bröllopsnatt eller tungkyssarna, tror du? Va? Svårt att säga. Så där, kom hit istället. Ja, du behöver inte göra någonting. Nej. Nej, kom hit och sätt dig på ollonet och ha det skönt bara. Ja. Ja, jag vet, allting är helt upp och ner bara. Ja, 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 jag ringer sen då. Ja. Ja, puss. Ja. Puss, puss, puss. Gud, stackarn. Ja, där sitter du, ja. Ja. Och vräker det. Nej. Ja, hur roligt tror hon har det då? Vem? Ja, Karin såklart. Hon är ju, där sitter hon ensam hemma. All helt uppriven, frånskild. Och så har hon toning i huvudet också som har gått över tiden. Hon kan inte gå ut bland folk ens en gång. Ja. Hur roligt tror du det? Det var väl länge sedan hon skilde sig. Jo, men så träffar hon ju en ny. Men det är så ni är i början. Ni är så trevliga i början, så allihop. Och detta med mig? Ja, du är man. Nu känner vi inte Karin? Nej, tror han gjorde det då? Nej, men sex! Det går så hemskt bra, så. Men lära känna någon? Nej, det är alldeles för jobbigt. Ja, nej, ut och in och spruta på, så bara lyfta luren. Och så ringer man någon ny, ja. Nu är livet riktigt tjosan förstås. Jag förstår inte varför du tar på mig för. Åh, gud, så skönt nu är det över. Jag var bara tvungen att få ur mig lite. Så, vill du ha någonting att dricka, Gunnar? Jag bjuder. Är det klart nu då? Vilket då? Så du inte arg längre? Hur skulle jag vara här? En stor stark till oss. Kvinnor. Ja, tänk, jag är så glad att vi finns. Jag är så glad att jag skilde mig. Nej,
Gunnar, du får inte säga så. Jag tycker det är så hemskt när någonting är slut. Skilsmässa kan ju vara början på något nytt också. Ja, men vet du, jag tror att varje gång ett par skiljer sig så tror jag faktiskt att det blir en rispa i änglarnas hjärta. Faktiskt aldrig sett på det viset. Nej, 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 det är för att du är man. Ja, nej, men vi kvinnor, vi har lite närmare livet på något sätt, tror jag. Vi där med barn och relationer och sånt där. Men du är ju ensamstående utan barn. Ja, men jag har det där i mig ändå på något sätt. Vi har en mjukhet som är medfödd på något sätt. Jag tror att vi kvinnor, vi är faktiskt lite som ekorrar. Hur då med det? Ja, vi är livsglada, vi skuttar runt och samlar nötter och har en bon och sådär. Och så vet du, så har vi så nära till skrattet också. Inte det där bullriga mansflabbet, utan mer så här mjuka, pärlande livsfnisset. Det här är förstummat. Ja, det är, ni pratar för lite. Ni, men tänk att ni män, ni tror alltid att ett samtal måste leda till någonting. Ni förstår inte att pratet i sig, det har ett eget värde. Vet du, man känner sig mindre ensam om man pratar. Och så vet du, så tänker man mycket bättre också. Men vitsen med ett samtal måste väl ändå vara att man ska meddela sig med en annan människa? Nej, det tror inte jag alls. Jag tror man pratar för sin egen skull, för att man ska förstå sig själv bättre. Ja, jag menar, pratar du aldrig för dig själv högt, menar jag, när du är ensam hemma i din lägenhet? Jo, det händer väl, men jag vet inte om jag säger så mycket vettigt när jag pratar för mig själv. Det viktiga är inte vad man säger, Gunnar. Det viktiga är vad man känner. Ja, men om man vet vad man känner, då behöver man väl inte prata alls. Nej, Gunnar, det där var det dummaste jag har hört. Det är väl just att man känner mycket som man måste få prata. Ja, så fungerar inte jag. Ja, då fungerar det ju inte alls då. Nej, men så är det man också. Ja. Tack. Ja, jag kan inte hjälpa det, men gud vad jag mår bra. Tänk vad det hjälper att prata lite grann. Skulle jag kunna få en whisky? Då? Nej, men det hjälper väl ingenting. Men jag kommer att känna mig mycket bättre. Ja, karar. Var det du som pratade om att det var så viktigt hur man mådde? Ja, men inte med sprit, det räknas inte. Karar. Vad skulle ni göra om ni inte hade oss att hacka ner på det? Vet du, Gunnar, ibland är det så tokig. Vi kvinnor, vi rackar inte ner. Vi oroar oss. Det är mycket finare. Kvinnor. Oh, gud vad du generaliserar. Fick jag någon whisky? Ja, men ja, jag kan vara tyst också. Kan ju sitta där och må dåligt för dig själv då. Gud vad man ska springa här fram och tillbaka hela tiden. Men lider i tysthet. Det är en konst vi har lärt av livet. Tjenare! Hej, vänta. Vilket jävla väder! Jag tar en whisky. Jag tror aldrig att jag varit med om ett sånt där ihållande regn. Hur är det läget, vänta? Tjena, Gunnar. Hur är det? Du har också en whisky. Ja, det behövs verkligen i det här höstlusket. Jag hörde på radio att det här ska bli den kallaste vintern på 20 år. Är inte det typiskt, va? Efter en sån här sommar. Annars, va? Har ni sett att de har börjat med nytt vägarbete uppe på Odenplan, va? Grävt upp en hel korsning. Vad ska det sluta? De håller på att gräva upp hela stan, tycker jag. Visste ni att en nilkrokodil kan leva 23 månader utan föda? Är inte det otroligt? 23 månader är nästan 2 år. Själv är jag inte hungrig, faktiskt. Jag käkar en sån här koldolmar till lunch. Fy fan, vad det är gott, alltså. Att man inte gör det oftare. Man har blivit för bekväm, tycker jag. Jag läste i tidningarna sådana här gammal husmanskost håller på att försvinna. Inte ens restaurangkockarna lär sig det längre. Det ska vara så mycket influenser från Thailand och Afrika. Jag vet inte vad. Jävlar! Vad det regnar, va? De sa på dagis att ungarna inte kunnat vara ute på en hel vecka. Det kan inte vara bra för ungarna att vara så mycket inomhus. Jag funderar på att köpa en ny soffa, faktiskt. Hur är det? Gunilla har träffat en ny. Nej! Vad skönt! Ja, verkligen, fy fan. Jag har inte mått så här bra på, ja, jag vet inte, sen när. Alltså, äntligen är det mitt liv igen. Där får hon whisky till, va? Annars? Ja, hur mår hon då? Gunilla? Ja, bra, tror jag, hoppas. Alltså, det är verkligen skönt för henne. Han är ganska ung. 33 år bara. Han jobbar som första styrman på Swiss Air. Grabben är inte ens pilot. Men, herregud. Jag menar, han är ganska ung som sagt, va? Lite den här tvålfagra typen. Men vad fan, bara Gunilla är nöjd. Så jävla yrke förresten, pilot, va? Jag menar, de flyger ju inte själva nu för tiden. Det är ju datorer och autopiloter som sköter det. Grabbarna, de sitter ju bara och kontrollerar det hela. Luftens busschaufförer, det är vad de har blivit. Ja, nej, men vad fan, bara Gunilla är nöjd. Så. Michelle heter han. Jävla namn, va?
franska föräldrar. Men själv är han är precis lika svensk som jag är. Michel. Ska väl vara romantisk det. Fy fan, vad bra det känns. Fy fan, 33 år. Här ska firas. Ge mig whisky till. Har de flyttat ihop? Vilka? Gunilla och Michel. Ja, de, ja, ja. Det vet jag inte. Det skiter jag. Det vet jag inte, tror jag inte. Kanske, nej, men det kan han väl inte ha gjort, va? Men stackars Lennart. Ja, men vad skojar du? Jag är äntligen fri, va? Utsläppt i fängelset, vad ska jag säga? Va? Det här är första dagen i resten av mitt liv. Jag har varit så mycket farsa för Gunilla. Har du träffat honom? Vem? Michel. Ja, men känner du med Gunillas nya? Nej, hon har bara berättat om honom. Han är ju inte ens pilot. Han är säkert bra, säkert. 33 år, så är det. Ja. Ja, och det är ju skönt för Gunilla att ha träffat någon som är ofarlig, va? Som inte är riktig man, utan som mer som en romantisk yngling. Ja, det måste ju vara det här pilotjobbet som har gjort att de trillar dit, eller hur? Jag menar, vad en sån där kille att ge egentligen, va? Om du vill så får du gärna sova över på smänet. Det var verkligen inte så. Men stackars Lennart. Vadå? Vad har du problem med det här på något sätt? Vet du vad det kallas? Överföring. Ja, men du, drick inte mer nu. 33 år, det är inte komiskt. Har du ätit något idag? Jag är inte tjock, du är åldersnöjad. Men Lennart. Nej, jag måste få säga det, vet du det? Du är en väldigt aggressiv människa, Bettan. Du vet inte om det, men du är väldigt arg. Jag vet varför. Därför du ljuger för dig själv. Du är väldigt ensam och det vill inte du erkänna. Så varje gång du lägger dig ensam i din säng... Sluta nu, Lennart! Sluta nu! Det är väl inte jag som ska sluta! Det är ju slut! Jag slutar för länge! Det är Michel som håller på, va? 33 år, är inte det komiskt då? Det är inte så man kan skratta ihjäl sig. Men jag gör inte det. Jag är inte dum. Jag fattar att det kommer ta en vecka eller två innan jag kan acceptera att Gunilla har en ny. Alltså ni visste hur många år som jag har väntat på det här. Ni visste hur låst jag har känt mig. Du är ju ledsen. Ja, har jag något val? Hur mår hon då, tror du? Ja. Just nu ligger hon nog ångande av taxfree parfym med munnen full av flygsprit och lyssnar på hans äventyrsberättelse om livsfarliga landningar i exotiska länder där solen alltid skiner. Jag pratade med henne sist. Vem? Gunilla. Ja, Gunilla, jag spelade någon roll. Förmiddags, vi lunchdags här och jag ringde henne alls nyss. Vad säger hon? Ja, hon mår nog väldigt dåligt, stackaren. Han är bara 33 år. Men du, hur ser han ut? Nej, men Bettan. Jag får vara lite nyfiken. Nej. Ja, barnslig liksom. Mörk, brunögd, 1,87 lång, 78 kilo, vältränad. Lovande ishockeyspelare, ett R på höger axel. Ja. Larve helt enkelt. Stackars dig. Det bästa du kan göra nu, det är ju inte göra någonting alls. Vem? Du. Precis, hon är så förvirrad också. Ha? Ring henne inte fyra gånger om dagen. Men det gör jag ju inte heller, det är för ungarnas skull. Tror ni att han tar med dem till Arlanda och låter dem sitta i cockpit och prova hans flygarmössa? Vänta lite här nu. Alltså, vad Gunilla vill eller tänker göra med den där flygaren, jag har ingen aning om. Men att han skulle ha någon chans med dina ungar, det kan du ju bara glömma. Du är ju deras pappa. Ja visst, de jobbar på arkitektkontor med jättevassa pennor. Jippie! Familjens egen herre som får. Nej, men det spelar väl ingen roll. Du tror väl inte att dina barn skulle välja honom, den där Michel, bara för han är pilot? Nej. Nej. Och Gunilla skulle väl inte välja honom, bara för att han är pilot? Jo, absolut. Nej, men det där är en manlig fördom. Nej då, tyvärr Bettan, där har du fel. Men det är troligt att vi kvinnor, vi var så enkelspåriga så att vi faller någon bara för att ha en skitsnygg uniform. Hurra. Visst är det så? Blanka knappar och skärmmössa. Jackpot 10 gånger 10. Jag är helt chockad. Nej då. Spar det där till dina väninnor. Förmodligen så tror hon på dig själv. Precis som Gunilla. Vad säger hon då? Om honom är det? Att hon känner sig ensam.
att han uppskattar henne som kvinna, att hon känner att hon är sedd och ja, det vanliga. Ja, det där kommer ju inte hålla särskilt länge. Nej. Det är nog mest synd om henne. Ja, visst. Men jag ser det så här, att jag kan inte göra mer. Det är hennes liv, hon måste ta sitt ansvar. Helt rätt. Så småningom så kommer hon väl att vakna upp. Kommer det bli ett smärtsamt uppvaknande, vet du? Alltså, du är ju faktiskt inte hennes farsa. Nej, det är en roll som jag är grundligt trött på att spela. Det förstår jag så väl. Mars, Michel. Flyga flygplan, det går väl bra, va? Men sen när det verkligen gäller... Ja, visst. Ja, då står han ju där. 33 år. Ja, jag läste en amerikansk undersökning där det var vetenskapligt bevisat att ishockeyspelare är dummare än genomsnittet. Det säger ju sig själv, va? Att frivilligt åka in på en is och bli sönderslagen. Att frivilligt ge sig in i Gunillas sängkammare. Vad ska du göra? Jag vet inte. Fy fan. Ja. Hur nytt är det? Det är väldigt nytt. Det kommer ju att bli bättre. Va? Det kommer ju att bli bättre. Jag kommer att vänja mig, menar du? Jag menar att Gunilla kommer att vänja sig. Alltså det där som är mest intressant med detta, vet du, för hennes del, det är ju det där att du mår så dåligt av det, vet du. Alltså om du visar att du blir lite arg istället för sårad, så kommer hon att gå under av självförebråelse, vet du, och göra slut på det. Tror du det? Ja, helt säkert på det. Du och Gunilla, ni är ju inte klara med varandra. Nej, då skulle du aldrig se ut på det här viset. Ge det lite tid bara. Ja, alltså jag har tänkt så många gånger den här tanken att Gunilla ska träffa någon annan. Jag trodde inte alls skulle känna så här. Jag trodde bara jag skulle känna mig lättad. Mm. Lena träffade ju också en annan mot slutet. Ja, hon berättade aldrig, men ja, vi levde ju ihop fortfarande. Men alltså, sånt där känner man ju på sig direkt. Vad gjorde du då? Ja, jag gjorde ingenting faktiskt. Ja, hon, ja, det var väl det som retade henne, antar jag. Så hon gjorde slut på det. Hon måste ha mått fruktansvärt dåligt. Nej, det var ju slut ändå. Och den här killen då, ja, Robert hette han förresten, han hade ju en lägenhet som jag var väldigt intresserad av. Så att, ja, han var mäklare. Och eftersom han inte visste hur mycket jag visste så fick jag ett jävla bra pris. Ser man. Du är makalös. Nej, jag är praktisk. Hon skulle ju få ta över huset och jag behövde ju en lägenhet, vet du? Det gäller ju att se det positiva i det här. Ja, vad fan är det för positivt med att Gunilla knullar med en pilot? Det finns massor av positivt i det. Gunilla kommer att gå under av dåligt samvete och du kommer att få ett övertag som du aldrig kunnat drömma om. Och vad beträffar den där Michel så kanske du kan få honom att ordna billiga flygbiljetter. Du, om du tror att jag kommer förnedra mig så långt att jag överhuvudtaget pratar med den där svinet... Alltså stolthet, vet du, det är människans minst lönsamma egenskap. Jag spelar det här klokt nu. Alltså påsatt, det är hon ju redan. Det kan, ja, men det kan du ju inte göra något åt. Men du kanske kan tjäna lite på knullandet och det är inte fysiska andel, vet du. Kall som en fisk brukar man säga, men du, jag tror ta mig fan, en fiskpinne har mer sentiment än du. Alltså felet med dig är att du tar allting så allvarligt. Vad är det som har hänt egentligen? Det är ingenting. Alltså Gunilla, hon är ju inte död, hon har inte flyttat utomlands. Hon har berikat sig med några decimeter pilot. Några decimeter? Alltså vad jag menar är att ingenting har egentligen förändrats. Utom möjligtvis då en sak, och det ska du veta, att Gunilla kommer aldrig att visa sig ledsen över att hon har gjort dig illa. Frågan är bara om du kan leva med det. Ja, jag har någon val. Ja, du kan ju välja bort henne. Ja, på ett sätt har jag redan gjort det. Ja, det är ju därför det ser ut som det gör. Man väljer ju inte bort en människa på ett sätt. Man väljer eller väljer bort människor på alla sätt. Åtminstone i kärleksrelation. Det måste finnas en medelväg. Ja, det skulle vara telefonsex då. Men det är ju inte möjligt. Ja, det är ju inte omöjligt. Svara det. Nej, det är inte mina mammor eller fruar som... Svara nu! Men du kan ju kvinnor och så. Du är skild och allting. Svara nu! Men du, om det är Gunilla så säger att jag gått hem att jag var väldigt deprimerad, nedstämd. Du vet, självmordsbenägen. Men jag kan inte ljuga för kvinnor. Det var ju därför jag var tvungen att skilja mig. Svara! Hallå? Jo, det är här. Jo, jag sitter på ollonet just nu. Nej, hon är ute i köket ett ögonblick. Berta! Karin. Åh, hallå gumman, hej. Nej, jag vill inte svara om det var mamma, för då skulle hon bara vilja att jag skulle äta hemma hos henne. Jag tänkte om, eftersom vi skulle... Jaha, jag har inte varit där på två dagar. Nej.
Vad säger ni? Nej, men vad kul! Ja, nej, jag väntar! Ja, ja, hej då! Hej! Åh gud, det verkar ordna upp sig. Är de ihop igen? Oh, nej, men han hade ringt i alla fall. Sa han då? Nej, ja, att han var ute på stan, men att han kanske skulle ringa senare. Oh, jäkla tur att dagens kärlekspar har mobiltelefoner nu. Undrar, det såg ut på 1600-talet när de där sjömännen gav sig av på sina tvåårsseglats. Känslor kan växla väldigt fort. Ja, det är därför förhållanden borde bygga på något annat. Som vad då till exempel? Får väl framtiden utvisa. Dagens förhållanden är väl pilotfall. Göteborgshumorn är väldigt varm på något sätt. Tjena, jävla väd. Hej bästa, ta en öl. Hur är det? Bra. Bra? Med allt? Ja, lite förkyld, annars är det okej. Okay. Och Kajsa? Kajsa också förkyld. Tack. Du är inte arg på något sätt? Kajsa blir väldigt konstig. Vet, alltså, igår när jag kom hem, va, då har hon gjort kåldolmar. Hon vet ju att jag gillar det. Och nu när jag ska gå så säger hon, hej då. Ja, jag kanske blir sen. Ja, ja visst. Ha det så trevligt. Och så vinkar hon. Det är obegripligt. Det var det jävligaste. Det började igår, ser du? Mm. Igår kväll. Är du inte orolig? Klart som fan jag är orolig, men det är så svårt att veta vad man ska göra. Jag tror jag det. Den här förkylningen, har hon fel med? Är hon glansig på ögonen? Vad konstiga ni är. Kan hon inte vara på bra humör bara? Nej. Det är alldeles för stark reaktion för det. Precis, det är klart skadat. Har ni tittat på hus? Nej. Är det någon födelsedag som närmar sig? Bläddrat i resebroschyrer? Nej. Tittat på kläder? Nej. Börjar igår kväll, säger du? Ja. Men kan hon inte vara på bra humör bara? Har hon börjat en ny kurs? Ja, det har hon faktiskt. Vänta, en whisky till Micke. Lennart betala. Sätt dig, Micke. Vad är det för kurs då? Skepparexamen. Blandat män och kvinnor. Varför går inte du då? Jag har skepparexamen. Ja, men ta den igen. Ni tror att Kajsa har träffat någon ny? Ja, men detta! Lite diskretion om vi får be. Tror ni det? Ja, kanske. Nej, Kara är verkligen det dummaste som finns. Ja, det vore ju inget konstigt. Ja, ta inte illa upp det. Sånt här, det händer varje dag. Jo, man läser om det i tidningarna, men... Handen på hjärtat, när gav du henne blommor sist? Eller några smycken? Ja, eller diskare. Det behöver inte vara en massa dyra saker hela tiden. Men jag trodde att vi hade det ganska bra. Nej. Här ska du lära dig, Micke, att det är inte vad vi tror som betyder något, utan vad de känner. Det var väldigt vad du verkar insatt i tvåsamheten här helt plötsligt. Det är den där flygaren som har satt fart på det. Vadå, känner du till det? Ja, det kan man väl säga. Lennart ringde mig 6 gånger i natt. 5. 6. Men den sista gången var 3:15, så då svarade jag inte. Ursäkta att man behöver prata. Ja, jag skulle kunna säga detsamma, för mitt liv är inte alls barskrapat på samtalsämnen. Men å andra sidan så vet jag ju nu allt om den här Michel och hans R. Vänta lite här nu alltså. Ringde Lennart dig igår? Ja, den ironiska generationen kommer inte från Göteborg, den saken är klar. Jag tror jag förstår vad Gunnar vill komma, och så berättar du det för Kajsa, eller hur? Va? Ja, men det är väl klart att jag gjorde. Om jag sätter i telefon halva natten så vill jag väl veta varför. Ja, och då fick hon en liten idé. Just det. Ni menar att hon bara låtsas må bra för att jag ska tro att hon har hittat en annan, så att jag ska försöka vinna henne tillbaka? Just det. Det är en jättebra idé faktiskt. Och den där listiga lilla... Jävla Kajsa! Där kom den! Äntligen! Tillbaks till vardagen. Jag var lite orolig där ett tag. Ta lite mer potatismos. Ha det så trevligt. Fy fan! Och så det där vinkandet också. Men det är väl för mycket ändå, va? Micke, är du inte lite smickrad i alla fall? Smickrad? Ja. Av lite potatismos och en vinkning? Ja, men det bevisar ju faktiskt att det är dig hon vill ha. Varför går hon på navigationskurs då? Ja, för att ha en båt. Det är väl många män som har båt. Ja, eller flygplan. Tack. Ja, det kan du gott ta, som jag satt och lyssnade på dig i natt. Fast det var NHL-hockey på 4. Ja, just det. Vilka var det? Var det Calgary Flames mot? New York Rangers. Hur gick det då? 4-2 till Rangers. Några svensk mål? Nej, inga svensk mål. Men sluta prata om hockey. Ja, jag tycker faktiskt också det nu när det är så här känsligt. Känsligt? Ja. För att Gunilla råkar få lift med en pilot ifrån Arlanda.
Vad säger du? De är ju tillsammans ju. Tillsammans? Han gav henne sitt visitkort, så vitt jag vet så har de inte ens ringt. Men det kan de mycket väl ha gjort. Nej, men du sa ju att de var tillsammans. Har du sagt eller att de skulle bli det? Det måste de ju för fan bli, han är pilot. Menar du att jag har suttit här och engagerat mig i ett överlämnat visitkort? Vadå? Det tänkte jag själv. Hon ligger där i sängen ensam. Det är bara att ta visitkortet som hänger på väggen bredvid och sen så ta luren och ringa. Hänger på väggen bredvid? Ja, vad skulle du placera ett visitkort från en pilot, va? Det är klart att det hänger bredvid sängen på väggen. Men nu måste jag fråga dig. Alltså, när du gick i skolan och hade gymnastik, tyckte du att det var jobbigt att duscha med de andra killarna då? Ja, precis. Lägg av. Men jag håller med. Gud, tänk dig själv och duscha med dussin 18-åriga killar som precis har gympat. Vänta, måste vi reda ut en sak här. Alltså, Gunilla har alltså varit ute och flugit. Stämmer det? Ja, ja, hon var i Malmö och hälsade på min syster. Hon var i Malmö och hälsade på din syster? Ja. Va? Vad är det? Hon beprövdar sig om att hålla ihop den här familjen. Hon får lift med en pilot utifrån Arlanda. Han stöter lite på henne, eller vad fan vet jag. Han överlämnar ett visitkort med telefonnummer och du tror att de har inrett ett förhållande. Vi ska börja med min syster i Malmö. Lära, alltså, är det inte... Du är patetisk. Ja, det är sött tycker jag. Sött? Ja, jag tycker det är sött av henne. Alltså, att hon gör sig så mycket besvär. Du, då besvär? Hon gör sig besvär att sätta sig bredvid honom i hans bil. Han är 33 år. Ja, och med förmodligen lika många centimetrar du. Nej, Lennart bryr inte om dem. Jag har massor av kompisar. Har du det? Jag var trevligt. Men du Lennart, hur är det med kärleken då? Du vet vad de säger? Tur i spel, otur i kärlek. Köp en lott, Lennart, innan hon råkar riktigt illa ut. Vad sån där skraplotten nu för tiden, va? Är du hungrig? Hur så? Jag skulle gärna vilja bjuda dig på middag. Här? Ta en färnet innan. Kan ju ringa dig sjuk imorgon. På Ulla Vinblad. Ja, varför inte? Ja, ja. Då går jag och gör morgonen lite här bara. Skojar ni eller? Nej. Men vi då? Ja, ni får väl göra vad ni vill. Men vi skulle göra något tillsammans. Varför det? För att vi brukar det. Men brukar vi inte alls, brukar aldrig bli någonting av. Ja, men det är väl inte mitt fel? Nej, men våra kvällar brukar i alla fall rinna ut i ingenting. Kan jag hjälpa att jag har en fru som inte är klok? Ja. Men vi är ju kompisar. Ja, men jag kan väl leva mitt eget liv för det. Jo, men utan oss, vem ska hjälpa dig med Gunilla och alltihopa? Och... Ja. Jag ska ju träffa Betta nu. Snyggt. Tack. Är du klar då? Ja, här är jag väldigt klar. Du låser va, Gunnar? Ja, men jag då? Ja, du kan också låsa, Micke. Ska vi ta en taxi eller? Vi tar den på gatan. Men Lennart, du kan väl inte bara gå? Vi bestämde ju, vi sa ju igår kväll. Vi sa många saker igår. Du sa att jag skulle tänka och jag har tänkt mycket sedan igår. Och allting utmynnar i samma sak. Du ska stanna här hos Gunnar där du hör hemma. Men lyssna nu. Du säger det här för att få mig att stanna. Jag säger det här för att det är sant. Min plats är hos Bettan. Och om jag inte följer med henne nu så kommer jag ångra mig. Kanske inte idag, kanske inte imorgon, men snart. Och för resten av mitt liv. Men vi då? Vi kommer alltid att ha ollonet. Vi hade det inte. Det gled oss ur händerna. Men vi fick tillbaka det igår kväll. Men jag vill inte överge dig. Det kommer du heller aldrig att göra. Men jag har också en uppgift. Och dit jag går kan du inte följa mig. Och det jag ska göra kan du inte ta del av. Jag försöker inte vara tjusig, men det krävs inte mycket eftertanke för att förstå att tre små människors problem inte är så mycket värt i den här galna världen. Och en dag kommer du att förstå det. Nej. Here's looking at you, kid. Ni missar den där taxin. Gunnar, God bless you. Micke, jag tror att detta är början på en lång och vacker vänskap.